Ja, alla är hjärtligt välkomna hit. Jag heter Karl, eh, VD på stiftelsen. Eh, vi har ju inte funnits om det inte vore för internet. Och det är kanske ett av skälen till att vi varje år eh, producerar en rapport som heter Svenskan och internet som jag vet att många här, också politiker, eh, ibland får sig till, får sig till livs. Eh, det ska bli jättespännande det här. Karin, så frågan är vad, vad kommer hända? Ja, alltså. Jag är så glad över att vi har folkbadar från alla partier här. Men om jag frågar dig då, varför tycker du det är viktigt med ett politiskt engagemang? Jo, vi har ju haft, vi har haft. it kommissioner sedan 1995, kanske med Carl Bildt och de har avlöst varandra i en ständig en snabb takt. Det har varit ett antal reformer. Det är inget snack om den saken. Vi kommer ihåg till exempel hem pc reformen som är en ganska stor reform och det har varit fler än så. Men nu kommer vi äntligen till ett val. Och det finns ju inget bättre tillfälle än före ett val att kunna komma med några riktigt modiga och starka idéer om vad vi ska göra direkt efter valet. Och Det finns ju massor med saker som vi, eh, vi vet att partier tycker väldigt olika om. Men jag tror att digitaliseringspolitik är någonting som vi kan faktiskt någonstans hitta enhet kring och faktiskt göra någonting. Åt. Så jag är ju jättenyfiken på vad vi tillsammans är beredda att flytta på här efter valet. Alltså vad, vad ska vi göra på riktigt efter valet tillsammans? Oavsett vilken konstellation som liksom kommer fram. För jag tror att ni kommer alla vara inblandade i alla fall. Tack Carl! Då får du slå dig ner och lyssna med öppna öron och öppet sinne precis som alla andra. Eh, vi ska dra igång kvällen och vi har ju kallat det här för valets mest moderna debatt. Lite blygsamt, men det finns ju onekligen någonting modernt med att få diskutera riktigt angelägna framtidsfrågor och inte bara vallöften eller ja, det heter ju målsättningar nu för tiden, precis här och nu. Eller för den skull rysaren regeringsbildningen. Det kommer i alla fall inte jag fråga om. För jag tror det finns några andra frågor som kommer definiera Sverige i framtiden. Hur ska Sverige moderniseras? Vad är målet med digitaliseringen och ny teknik som AI? Vi ska få höra politiska visioner, politiska samtal och mot slutet också frågor från er publiken. Så jag hoppas att ni är taggade att ställa frågor. Nu är det dags att presentera vår illustra panel. Vi har här från vänster, Per Söderlund, Sverigedemokraterna, Lena Snäcker, Vänsterpartiet Emma Berginger, Miljöpartiet, Maria Stockhaus, Moderaterna, Lisa Maria Norlin, Kristdemokraterna, Alireza Kondi, Centerpartiet och Dennis Begic, Socialdemokraterna. Och till slut, sist men inte minst, Helena Gellerman från Liberalerna. Ge dem en varm applåd. All right, vi ska börja med en liten tempohöjning på en gång. Ni har fått röda och gröna kort. Grönt är för ja och rött är för nej. All right. Sverige ska bli världsbäst på digitalisering. Är det en rimlig målsättning? Bra. Börjar vi närma oss? Är vi kanske bäst i Norden? All right. Spenderar du ungefär en timme eller mer på sociala medier om dagen? Jag trodde ni hade jobb att sköta är självkörande elbilar bra för klimatet. Låser du upp din mobil med fingeravtryck eller ansiktsigenkänning? Fingeravtryck eller ansiktsigenkänning? Då kanske man kan fråga sig om skolor borde få använda ansiktsigenkänning för att kolla närvaron? Titta blev helt andra färger. Eh, är ekonomi en central fråga i höstens val? Där fanns det politisk enighet. All right, lyssna nu ordentligt. Enligt DIGG så kan användningen av AI stärka välfärden med upp till 140 miljarder årligen. Står det något om det på era valaffischer? <laughs> Okej, okay. men om man ska vara allvarlig för att de här miljarderna ska frigöras så kommer det behövas investeringar i kunskapshöjning, utbildning och sannolikt också teknik. Borde Sverige göra de här investeringarna nu? Okej, okay. har ditt parti den mest offensiva budgeten i den här frågan? Nu blir det svårt. Har ni ens läst varandra? Vi ska klämma er på pulsen där. Eh, tror du att AI kan spela en avgörande roll i den gröna omställningen? Mm. Föreslår ditt parti tillräckliga satsningar inom det här området? Ja, det kom fram det slutet också från Liberalerna. Ett svar kommer Sverige klara att bli en ledande AI nation utan att rekrytera kompetens från andra länder? Borde det här då i så fall påverka migrationslagstiftningen? Mm. Kvalitativ data är en förutsättning för AI. Borde svenska myndigheter dela med sig mer av den data de har? Det är så jobbigt att vara politiker, håller med dig. Driver ni frågan i ert parti? Tåget, eh, om att myndigheter ska dela mer data? Det gör ni alltså inte, vissa partier här. Eh, är det bra att vi har vår vaccindokumentation i en gul liten pappersbok? <laughs> Jag ska inte fråga om ni vet var ni har boken, men givet att ni är så överens då, borde alla medborgare ha en samlad digital tillgång till allt som rör vår egen hälsa och sjukvård? Och så svara på det här och driver ditt parti den frågan? Det får man verkligen hoppas eftersom ni är så överens. Borde våra sjukjournaler kunna delas mellan olika vårdgivare? Är det upp till regionerna att lösa den här frågan? Nej, det är tydligen upp till er. Vad skönt, vi ska återkomma till det. I Finland har 2% av befolkningen gått kursen Elements of AI, en grundkurs som initierats av den finska regeringen i syfte att demokratisera kunskap om AI. Borde Sverige ta efter och satsa nationellt på kunskapshöjningen om AI? Bra. Driver ditt parti i den här frågan? Det lite kluvet här som ni förstår. Eh, Okej, okay, vi har bara några frågor till här. 6% av svenskarna lever i ett digitalt utanförskap enligt Internetstiftelsen. Kan man politiskt göra någonting åt det? Skönt. Ska regioner som kräver mobilt BankID för att boka covidvaccinering förbjuda att ställa den typen av krav? Ska de förbjudas att ställa krav på mobilt BankID? Ja, all right. Okej, okay, då tar vi bara två sista frågor. Har man som politiker en skyldighet att sätta sig in i vad AI kan innebära för samhällsutvecklingen? Yes, kan vi överlämna åt marknaden att driva utveckling och digitalisering? Vilken tur att ni är här ikväll. Ge dem en varm applåd, Då får ni gärna kliva ner. Det sägs ibland att det finns ett lågt engagemang bland våra folkvalda, men ni förstår ju här med dessa enkla eh, svar ja och nej att, in, att det faktiskt inte är helt sant och ni kommer få höra ett stort engagemang här ikväll, det är jag helt säker på. Men innan vi kör igång så ska vi få ett inspel och jag vill eh, välkomna Christian Gren. Du är VD på iTeam, ett konsultbolag som jobbar mot näringslivet främst, men du har också blivit världskänd faktiskt för du, vad ska man säga, utmanade den här beryktade skolplattformen i Stockholm. Ja, precis. Ja. Vi byggde en, en app som heter Öppna skolplattformen. Just det. Men om vi börjar med skolplattformen, rent politiskt så menar du att den är liksom inte helt misslyckad? Det får du utveckla. Um, ja, alltså, det är ju en bra grej att man har en plattform där man kan nå all information som förälder. Uh, men att lägga en miljard på det, uh, det kanske var lite väl mycket. Mm. Så att den, men men som, som princip att använda digitaliseringen för att minska administrationen och underlätta för elever och föräldrar att kommunicera. Det är ju en rimlig, en rimlig ambition tycker jag. Mm. Du har kikat lite grann på vad det kostar att drifta den här plattformen per ja, år. Ja. Man är nyfiken. Vad tror du det kostar? Ja, Fråga inte mig. Du får berätta. Om det kostar en miljard att utveckla, hur tror du den kostar att underhålla? Per år? Ja, vad skulle jag gissa på? Inte vet jag. En miljon? Ja, lite högre. 125 miljoner per år kostar det. Hoppla. Bara i Stockholm. Det, det känns som ganska mycket pengar, men jag är ju inte i, i den branschen. Vad är din bedömning? <laughs> Ja det är väldigt mycket pengar och speciellt med tanke på att man inte ser som förälder i alla fall någon förändring. Den är precis likadan som när den, när den lanserades för eller vad, 2018. Eh, och då lägger man, fortsätter man lägga så här mycket pengar. Så att jag tycker att man ska slänga den och bygga någonting nytt från öppen, med öppen källkod istället. Mm. För det här är ju... Det har ju varit... Ett ganska stort rabalder. Du har ju själv personligen varit indragen i det i högsta grad. Men du är också en förespråkare av utveckling. Vad, vad mm. tycker du att man kan lära sig av den här historien? Det man ska lära sig är att alla försök till att börja med de här storslagna planerna och satsa så mycket pengar från början kommer att misslyckas. Varför det? För att frågan är komplex och det betyder att man måste våga experimentera sig fram. Och det låter läskigt för alla politiker och för alla tjänstemän. Att experimentera sig fram med liksom skattepengar Men alternativet är att man slänger skattepengar i sjön istället Så det här är det enda alternativet. Men Menar du bara i och med att ett system blir för komplext Så blir det per definition riskabelt? Nej det, det finns ju metoder för att jobba med komplexa frågor Och det är där man måste våga se att det är komplext när man börjar och det är då man ska involvera användare till exempel Och Så fort du involverar en användare så har ju de krav Som du inte har tänkt på. En lärare kanske tycker då att det vore jättebra att få en viss information i en skola och sen så du en annan som har helt andra behov. Och bygger man inte tekniken så stöttar de som ska använda den. Då kommer man i slutändan ha lagt massor av pengar på någonting som ingen kommer att vilja använda sig av. Men det här med att testa eller riskera någonting. Eh, du sa själv det kan kännas obehagligt och menar att politikerna säga att det här är en risk. Vi vet inte om det kommer gå. Är det, är det så man ska angripa Nej, det? Nej, alltså man kan ju säga att det är risk. Och den risken uppstår ju när man, när man ger löften som man egentligen inte vet någonting om. Och när man pratar om komplexitet så betyder det att man har ett problem som man faktiskt inte kan utreda i förväg. Och, och politiker älskar ju att säga att vi tillsätter en utredning och så hoppas man att man får svar. Och sen efter det så kommer det vara ett enkelt liksom beslut att ta en investering. Men så funkar inte komplexa frågor. Utan då måste man våga sätta till en liten provskott. Och kanske börja en skola. Börja med någonting som redan finns. Till exempel titta på hur man gör i Finland. Hur gör man i Danmark. Hur gör man i, i, i Frankrike. Och då använder man sig av eh, olika typer av öppna lösningar där man samarbetar och alla kan hjälpas åt. Och det är just den typen av demokratisering som jag, tror att, jag hoppas verkligen att man kan se under nästa mandatperiod, att man vågar i Sverige gå i bräschen för det här. Vilket skulle stämma ganska bra med vår historia av väldigt, lång, mycket, väldigt en, eh, offentlighetsprincip som är äldst i världen. Eh, vi har varit bra på digitalisering. Men det är att, vi inte längre? Nej, vi ligger ju sist på, enligt OECD och nu igår, eller dag kommer en rapport när vi kommer på trettonde plats, inte ens topp tio. Just det, 10. som handlar om det digitala, hur vi lever digitalt, om <laughs> ja. jag förstod det rätt, vi halkar neråt. Men det här att vi halkar nerför i olika mätningar, vad tror du att det beror på? Gen... Med tanke på att vi ändå har varit Ja men det är just det här. På Jag top. tror att vi var bäst på digitalisering på 90-talet och sen så tror vi att vi fortfarande är bäst. Och då använder vi samma metoder. Men vi har ju lärt oss. Branschen har lärt sig jättemycket sedan dess. Branschen och det... då menar du näringslivet? Ja men, näringslivet. Ja, men också det finns ju många exempel. Det finns ju många offentliga verksamheter som faktiskt gör det här. Använder sig av UX som det heter då när man sätter användarcentrum bygger lösningar agilt så det är det man måste göra mycket mer av. Mm. Nu har vi man... ju representanter från alla riksdagens partier här, vilket är härligt. En härlig kväll framför oss. Vad är dina viktigaste medskick? För det här är politiker som verkar på nationell nivå. Ja. Vad kan de göra? Alltså det jag märker i vår verksamhet med våra kunder och vi jobbar ju en del med offentlig sektor. Det är att det första man gör när man ska spara budget, det är att man skär på innovationen så att öronmärk innovationen och ställ krav på att den faktiskt sker. Ska man ställa sådana krav på myndigheter då? Jag tänker ja. för det här kan inte styra direkt skolan i alla fall inte med nuvarande lagstiftning. Nej precis, men man kan ställa krav på att de faktiskt inte bara har en plan där de bestämmer sig för att det här ska vi agera på, det här är de målen vi ska ha och sen så ska vi göra precis så som planen ser ut. Utan, för då blir det så som Skatteverket gör, de har 20 skugginnovation kallas det för. De har gjort en undersökning och konstaterat att en stor del av den innovationen som sker där, den sker inom ramen för övriga projekt. Är inte det, det bra då? Ja, är det det? För att då kommer man ju ta 20% effektivitet av mm. saker som man redan vet vad man ska göra med. Eh, och sen så blir de långsammare. Och sen kan man ju svårt att ställa krav på det. Och plus att när du väl ska skäras i där så är det där 20% det första man tar bort. Mm. Så, så en innovationsbudget, någonting annat? Eh, sen tror jag att mycket av det här som vi pratar om med AI, det, det är helt meningslöst att prata om AI om man inte har koll på datat. Så säkerställ de här datafrågorna. Säkerställ att var och en av alla myndigheter och kommuner har koll på sin data och möjliggör att den faktiskt, den offentlig, offentlighetsprincipen faktiskt gäller även för all data som är digital. Mm. Eh, och där finns det ju många bra initiativ. Egendata är ett projekt som vi startade tillsammans med Arbetsförmedlingen just för att lösa utmaningar som finns på eh, arbetsmarknaden. Eh, det är den typen av projekt som också läggs mm. ner så fort man ska börja eh, skramla med januariöverenskommelser och sånt där och lägga ner arbetsförmedlingen och tar man bort de här risk, riskfyllda projekten. Så Kanske det är precis de som kommer, skulle kunna leda fram till att vi kommer först egentligen i alla de här listorna. Så mer mod och öronmärkta pengar för innovation och testa sig fram. Ja, precis. Tusen tack Christian Langgren. Tack så jättemycket! Alright, då ska vi börja med de politiska visionerna. Vi kommer först höra Moderaterna och sen Socialdemokraterna. Så välkommen upp Maria Stockhaus och varsågod scenen är din. Yes, och på två minuter. Det är kort. Eh, det var lite kul idag. Vi är ute och träffar väljare och jag träffade ett äldre par idag. som hade, Mannen hade blivit sjuk i Sundsvall och sen hade de, skulle de hem till Stockholm igen och få uppföljningen där. Och då föreslår de på fullt allvar, du kan väl ta med dig din journal i pappersform? För de kan inte kommunicera med varandra, de här två regionerna. Och jag tänkte faktiskt att det var ganska kul att det kom just idag när jag skulle hit. Eh, för om man tittar på visionen för vad vi borde vara när det gäller digitalisering så är ju det... Vi borde ju vara bäst i världen. Vi har alla förutsättningar att vara bäst i världen, men vi är inte det längre. Och den självbilden, på att, att vi är så himla bra på det här, då måste vi sudda ut och börja kavla upp armarna igen. Eh, och den, den sektor som jag tror har mest att jobba med det är den offentliga sektorn. Eh, det jag skulle vilja se det är att man absolut inte behöver ta med sig journalen på papper mellan två regioner, utan det här ska funka sömlöst. Om jag blir sjuk någon annanstans så ska de kunna ta del av vad jag har haft för historisk, historiska sjukdomar. Eh, och det är också viktigt, tycker jag, att man, med all de, den information och den data vi har idag så kan vi också... Fram, det jag skulle vilja se det är att en lä, allmänläkare på en vårdcentral har ett betydligt bättre diagnosstöd än vad man har idag. Människor ska inte behöva lida av, av eh, och väldigt ovanliga diagnoser för att läkaren inte uppmärksammade att det, skulle, att det eventuellt kunde vara det. Det finns så enormt mycket vi skulle kunna både effektivisera, man pratar mycket om att effektivisera, men också erbjuda mycket, mycket bättre service till alla oss i Sverige genom att vi kunde använda digitalisering på ett mycket, mycket bättre sätt. Det här med sjukvården och, och, och eh, både ett stöd till diagnostisering och möjligheter att ta del av data och eh, journaler. Där skulle vi kunna åstadkomma så oerhört mycket mer med den fantastiska sjukvård som vi ändå har. Det är väldigt hög kvalitet när man väl blir sjuk. Eh, men vi skulle kunna göra så mycket, mycket mer eh, om, vi om vi fick eh, bättre fart på eh, användningen av digitaliseringen. Jag tänker också på de stora utmaningar vi har med eh, människor som kommer till Sverige eh, och det gäller egentligen hela utbildningssektorn. Jag jobbade med utbildningsfrågor tidigare och där man i Singapore nu har sk skapar man AI-lösningar med helt individualiserad utbildning. Tänk om vi kunde ha ett sånt, det skulle jag se på att vi hade det på plats till alla nyanlända som kommer till Sverige där man kan göra en diagnos, okej okay, vad har du med dig, hur mycket kan du, hur mycket språk och sen kan man göra en helt individualiserad eh, SFI egentligen för den eh, som kommer till Sverige. Då ger vi ju människor såna oerhört mycket mer möjligheter. Vi pratar för lite om allt det vi går miste om när vi är så rädda om att dela data och att hitta, eh, se på möjligheterna. Och det är ingen som beräknar kostnaderna för vad det faktiskt kostar samhället och det tycker jag är sorgligt. Dit behöver vi få debatten. Tack! Tack Maria! Och välkommen Dennis Begic! Tack så mycket! Och då ska jag också börja i det som, som pratas om att det man hör ofta nu för tiden är ju att det var bättre förr, det vill jag påstå, att det inte var bättre förr, utan att det är mycket bättre nu. Och då vill jag se i framtiden innovationer, där det hjälper vår befolkning, både inom vården, där man får snabbare, men också mer effektiv vård, men också att frigöra de här timmarna till det viktiga samtalet, som man kanske har med någon annan patient, som verkligen behöver ha en kontakt. Jag ser framför mig också AI och digitaliseringen som en del av, av framtidens skolgång. Det kanske inte är bara skolsalen som är alternativet, utan också en del att du som, som elev eller som ung människa kanske kan lära dig på ett annat sätt och vara den framtiden Kanske som du går miste om, få till den framtiden, därför att du har fått ett annat sätt och möjlighet att lära dig. Jag ser också att det här är en viktig framtidsfråga för, för alla oss, inte bara i Sverige utan i hela världen. Och det är den klimat och miljö som just nu vi vet alla påverkas på ett eller annat sätt. Jag hoppas ju att de innovationer och, och möjligheterna som kommer att finnas i framtiden ska också visa oss människor på ett bra sätt vad kan vi göra och hur kan vi göra för att också rädda vår planet? Jag tror att det finns väldigt många upptäckter som inte finns. Om det är någonting vi politiker kanske inte ska se om, det är hur framtiden ska se ut, utan hur ska vi göra förutsättningar för att de företag, offentlig sektor och andra, ska kunna komma till de här innovationerna. Och det nämndes ju tidigare innovationer som en viktig, viktig steg. Och där håller jag fullständigt med första, första talaren som sa att att vi behöver modiga chefer och vi behöver modiga politiker som vågar göra fel. Gör vi inte fel, då blir det inte heller någonting upptäckt. Jag stannar där. Tack. Tack. Stanna kvar Dennis och Maria, välkommen tillbaka. Får ni får ta plats bredvid varandra här. Det var ju flera konkreta idéer. Och om vi börjar i den allmänna frågan kring innovationer, som ni på olika sätt är inne på. Går det för långsamt idag i Sverige? Ni var inne och pratade om vården, sjukjournalerna, AI lösningar för nyanlända eller för klimatlösningar för den delen. Ja, absolut. För långsamt. Och, och varför gör det det? Alltså jag tycker inte att den här frågan har liksom den står inte på våra valaffischer. Du frågade om det. Den, den, eh, vi, vi pratar för lite om den politiskt. Jag kände när jag var i Almedalen så var det ganska många. Det var ganska mycket seminarier om digitalisering och det jag mötte där var en enorm frustration över att det går för långt så att, att vi har tappat momentum, att nu är jag, ursäkta, men det är val. Det, vi saknar politiskt ledarskap i de här frågorna som verkligen lyfter de här frågorna upp högt upp på agendan och ser till att vi får till ett regelverk som kan premiera innovation. Vi behöver höra om ni är överens om den första beskrivningen, går det för långsamt Dennis? Håller du med? Ja men alltså, allting kan ju gå för långsamt, eller allting kan gå för fort förstås. Vi hörde ju förut att Sverige halkar efter, men från en väldigt hög position, där andra länder från papper och penna börjar nu digitalisera sitt vård, som vi har gjort redan på 90-talet, och det är klart att de har andra förutsättningar att göra kanske innovationer snabbare, vi behöver kanske andra lösningar för att komma dit. Går det för sakta? Ja, det kan man ju svara både ja och nej. Vi har ju många redan idag innovationer i Sverige som är världsledande, det, kan man, det får man inte glömma också. Vad säger du, Marianne? Det, det, går både det, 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 går, det går tillräckligt fort om jag förstår vad du menar, Dennis? Eller? Vad säger du om det? Nej alltså det, vi är ju duktiga på alltså man tittar på eh, H2 Green Steel och da, den typen av, av innovationer absolut, men det är digitalisering. Jag tycker inte det går att jämföra med länder som inte har gjort någon digitalisering allt. Vi tittar på OECD-länder och vi hamnar i bottenligan. Det är ju liksom helt oacceptabelt med tanke på vi har ju en helt annan självbild, men, men det är ju där vi befinner oss nu eh, och det, det är ju då det går inte att säga något annat än att det går för långsamt om vi ligger i bottenligan. Du sa att det behövs ett annat politiskt ledarskap. Hur skulle du beskriva vad konkret vad skulle det där politiska ledarskapet behöva göra? Dels att lyfta upp den här frågan på liksom central nivå. Vi behöver alltså fler människor inom regeringskansliet och annat som fokuserar på de här frågorna verkligen och tar fram. Vi, alltså jag tror att, att politiker, vi kan inte liksom göra innovationerna själva, men i dagsläget så behöver vi ha. Det handlar dels om utbildning och det gäller att ha betydligt tydligare målsättningar. Idag ska vi vara bäst på att utnyttja teknikens möjligheter. Jag tycker vi ska vara de som leder en utveckling när det gäller digitaliseringen i världen. och De förutsättningarna har vi, men vi har ju inte de ambitionerna idag. Vad säger du, Lins? Nej, men Det är klart att det finns ju olika sätt att, att mäta saker och ting. Vi kanske halkar efter i, i vissa fall. Jag vill fortfarande hävda att vi är en av de bästa länderna i världen och att det behöver absolut mer kanske kunskap i regeringskansliet. Men man får inte glömma vad vi också har varit fokuserade de sista åren. Det här är min första mandatperiod. Från dag ett jobbade jag först och främst med en enda fråga och det är att bygga ut bredband. Att det ska komma ut till alla i Sverige. Inte vad som finns i bredbandet. Det är inte för sista, sista året kanske som vi har börjat prata. Vad är det vi använder? Internet och digitalisering. Är, är det, är det bra? Turordningen, att först bredband till alla, sen pratar vi om vad vi ska ha det till? Det, jag vågar inte säga, det är kanske experterna som ska säga vad som är bäst. Men vi politiska har varit på, fokuserade på det, för att det är ju det som har alla har sagt till oss. Ni måste bygga ut bredband, vi har lovat att vi ska bygga ut bredband. Nu börjar diskussionerna, precis som det här seminariet är, eller den här debatten, om att vi ska börja också prata om vad är det är vi använder. Vad håller du med om det här Maria, att vi måste först se till att alla stugor har bredband? Nej, alltså man måste kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Det är ju, om, vi ska, om vi ska vänta tills alla stugor överallt har fått bredband då kommer ju vi ju hamna efter alla länder i hela världen när det gäller digitalisering. Vi måste kunna göra både och. och det, man säger, de stora utmaningarna som vi... Vi pratar mycket om integrationsutmaningar, vi pratar mycket om klimat, eh, vi pratar mycket om hur ska vi klara av att finansiera välfärden? Alla de här riktigt stora framtidsfrågorna, en del av lösningen på dem finns ju i att använda digital, digitaliseringen. Men då måste vi verkligen lyfta upp de frågorna och prioritera de frågorna, annars kommer vi aldrig få fram de där lösningarna som vi faktiskt är i desperat behov av. Jag sa inledningsvis, eller citerade DIGG som kommer i sin rapport och pekar på vad det skulle kunna tillföra välfärden. Ofantliga summor nu när vi pratar om ekonomi varenda dag, 140 miljarder årligen av offentlig sektor. Borde det föranleda politiska beslut här och nu? Vad säger du Dennis? Ja men det är ju det, är ju, det är också vi har läst och det är det vi har sett. Vi har ju för första gången skapat en digitalis, digitaliseringsnätverk i riksdagen bland politiker som är intresserade av digitalisering. Så vilka typer av beslut borde tas? Ja, det, ja men beslut till exempel och delning av data i offentlig sektor. Hur ska de prata med varandra? Om det är något jag har lärt mig under den här mandatperioden i riksdagen, det är hur stupröraktigt är, inte bara i riksdagen utan bland myndigheter också. Där måste vi ju vara mer, vad ska jag säga, från riksdagen att ge uppdrag att faktiskt man delar data mellan varandra, myndigheter, men också att, att dela med andra företag. Förstås, det måste vara säkert och kontrollerat på olika sätt. Liksom. Är det något beslut du tycker är särskilt viktigt att ta nu? Det, jag tror att det är delning av data som är särskilt viktigt om vi ska fortsätta den utvecklingen som vi har i Sverige. Just och och hitta vad vill du att det beslutet ska handla om det när det gäller delad data? Det ska, det ska handla om att offentliga regioner, sjukhus och alla offentliga myndigheter ska kunna ta del av data och dela med de som har behov av det. Återigen förstås, det måste vara säkert och att vi vet ju hur världen ser ut idag. Vad säger du Maria? Ja, det finns något som heter International Open Data Charter till exempel som man skulle kunna implementera i Sverige. Det kan ju vara en, en bra början som handlar just om det här med säker delning av data för att ska man få fram alla de här nya applikationerna som skulle kunna lösa de problem som, som vi står inför så är ju datadelningen någonstans helt centralt och den den frågan ligger vi faktiskt, den har inte vi riktigt jobbat med alls eh, i Sverige Så på ett sätt som på ett seriöst sätt. Och det måste vi ju göra för det. Ja, förutom alla de här 140 miljarderna som vi gärna vill ha till välfärden. Absolut. Så alltså om man ska ner på individnivå att det kan ju handla om liv och död för människor som faktiskt mm. har en allvarlig sjukdom. Att vi inte får till de här, liksom, att vi inte kan använda data. På, Så vilket på politiskt beslut tycker du är viktigast att ta nu? Alltså jag tror det här International Open Data Charter är jätteviktigt. Jag tror är det ett att... beslut för er på nationell ja, absolut. nivå? Absolut. Det, det hade vi som förslag i, i höstas i våran, den motionen som vi skrev om digitalisering. Men också det här med ett tydligt uppdrag att höja kompetensen inom offentlig sektor. Det tror jag är... Alltså den här Stockholmsplattformen, eh, jag skulle säga att den är väldigt... Det finns fler, tyvärr fler sådana exempel på där offentlig sektor gör riktigt kassa upphandlingar och börjar helt fel ände och skapar lösningar som inte alls löser det problem man skulle vilja ha löst. Så att där behöver och ett stort kunskapslyft inom offentlig sektor och det uppdraget vi vill, vill vi ge till DIGG att vara den stöttepelaren, att höja kompetensen. Mm. Eh, en fråga, jag ska inte fastna i summor men när man pratar om innovation hörde jag Christian Lange, så att man måste liksom, kanske också öronmärka pengar för det här. Är ni beredda att säga att vi ska satsa ekonomiskt i det här läget vi befinner oss nu, alltså lite satsas ur en kris? Därför att det finns enorm potential i ny teknik. Vad säger du Dennis? Ja, men absolut. Det finns ju redan innovationer där man kan söka pengar från, men det behövs också komma längre ner, alltså till kommuner men, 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 och regioner. Men tycker du det är rimligt? Skulle ja, du, absolut. Skulle du och ditt parti vilja satsa mer pengar på att ta vara på digitaliseringen idag? Absolut. Det, det måste ju vara så. Mm. Vad säger du Maria? Alltså, jag vågar inte lova någonting för då kommer finansieringen att slå mig i huvudet sen när de ser den här. Men de är inte här. Det spelas in. Och ska se. Nej, men jag, alltså, det, jag tror att det är det finns mycket saker man kan göra som inte kostar jättemycket pengar. Det handlar också om att ge möjlighet att skapa sina regulatoriska sandlådor där man kan ge möjlighet att testa som utanför, utanför gränserna. Men jag tror absolut att vi kan behöva pengar och där behöver man sätta sig ner och diskutera. Alltså hur mycket och hur satsar vi de pengarna på rätt sätt så att vi får så mycket valuta för dem som möjligt. Okej, okay, stort tack. Ni kommer tillbaka lite senare. Vi ska få två nya politiska visioner, visioner först från Vänsterpartiet och sen från Liberalerna. Men varsågod Linda Stecker. Tack så jättemycket. Jag tycker det är uppenbart att politiken måste släppa det här varje person får en persondata perspektivet att vi måste bygga ut bredband och det är att digitalisera. Vi kommer inte få bukt med digitala utanförskapet för att alla skaffar en iPhone, för den ger inte eh, bryggan in för att kunna ta del av det samhälle som vi vet att digitalisering kan hjälpa oss att skapa ett, ett, en bättre framtid helt enkelt. Men vad jag inte ser är ju att vi alltid utgår från individen, eller från medborgaren, när man pratar digitalisering, utan snarare vilken häftig innovation kan vi nu komma på, och hur kan vi få in det här att bli någonting, som kan passa individer, och någonstans där är vi, för att vi inte kommer längre fram än så, för innovationer är lätt och häftiga att komma på, men att få det fungera i människors vardag, det är mycket mycket svårare. Och här är ju statliga myndigheter på något sätt inte världsledande, eller får ens eh, kunskap, kompetens eller förutsättningar att utgå från medborgaren, som faktiskt är liksom myndighetsuppdraget eh, att göra. Här behövs en väldigt stor eh, omställning i hur vi politiker ser på frågan om digitalisering. Eh, jag kommer också nu vara lite kontroversiell, när vi kom, eh, för jag vill ändå att när vi pratar om AI, eh, jag sitter i Säpos insynsråd och jobbar extremt mycket med Sveriges säkerhet, det finns en navitet när man ser på AI och pratar om AI, att om vi bara börjar dela vår data mer, om vi bara får ihop saker och ting, blandar ihop frågan om datadelning och att lätta på sekretessregler. Det är inte samma sak. AI kommer inte leda till det vi vill om vi inte också är extremt försiktiga med vilken data vi delar med oss av. Då kan vi hamna åt helt fel håll. Tack Linda och välkommen Helena Gellerman. Tack så mycket. Ja, det hade varit lätt för mig att prata om digitalisering när det gäller skola eller sjukvård och så. Men jag valde faktiskt ett annat perspektiv. Jag tänkte prata om våra transporter. Dels på grund av klimatet, men också på grund av att det händer otroligt mycket på det här området. Nu är vi ju just inne i en omställning när vi går in i att fler och fler köper elbilar och det är bra för klimatet. Men samtidigt pågår det en annan Utveckling och jag tar med det här visionära. Det var det ordet jag fokuserade på. Just för just nu så håller vi på att utveckla självkörande bilar. Det kan låta som science fiction att vi ska ha förarlösa bilar, men det rullar redan på gatorna i USA i flera stater och vi kommer se det även här. Redan nu 2022 så börjar företag att rulla ut den här tekniken och vi kommer stegvis införa den och det kommer beröra alla. Det kommer stegvis att gå att man kommer kunna köra för, eller självkörande på motorvägar och med godstransporter och sen efter ett tag kommer vi även kunna göra det i våra städer. Det som är en stor fördel med det här är att vi pratar väldigt mycket om kollektivtrafiken. Jag sitter i trafikutskottet. Vi pratar väldigt mycket om kollektivtrafiken på landsbygden. Det skulle kunna lösas med självkörande bilar, att de kör ut och hämtar personer, eller kör ut posten och sådär till avlägsna gårdar. Det finns väldigt många fördelar med självkörande bilar. Det ska även vara eldrivet så att bilarna kan ladda sig själva. När det gäller, och det gör vi... Detta, kan göras med hjälp av den nya tekniken med nya kameror, med AI som vi har pratat om här tidigare och att bilarna är eldrivna och uppkopplade. Och det, vad det kommer göra för samhället då? Jo, vi har ju väldigt mycket parkeringshus i våra samhällen. Det skulle kunna göras om till bostäder. Vi skulle kunna göra parker där parkeringshusen finns. Man skulle, bilarna skulle kunna leverera saker inomhus, ni skulle bli avsläppta inomhus. Och som sagt var, det skulle kunna bli betydligt billigare transporter på landsbygden. Så det här med självkörande bilar tillsammans med drönare tillsammans med elflyg. Det kommer helt att förändra hur vi kommer transportera oss framöver och hur vi ser på kollektivtrafik. Och jag vill nu att politiker ska börja fokusera den här frågan. För om 2030 så kommer vi se mycket av den här tekniken och vi som politiker måste se till att det här införs trafiksäkert och att eh, vi verkligen värnar den personliga integriteten. Jag, är väldigt mycket, jag har jobbat inom, med teknik i hela mitt liv och jag jobbar väldigt hårt för att tekniken ska serva människorna. Det är inte tvärtom. Och Därför måste vi politiker vara på tårna så att vi sätter ramverket. Men samtidigt så måste vi tillåta tekniken och ha de här regulatoriska sandboxarna som bland annat Finland har mycket av och där kan vi lära mycket av Finland. Jag stoppar där. Tack så mycket! Och välkommen tillbaka Linda! Eh, spännande. Ni valde lite olika ämnen och det är jag glad för. Men det som förenar det här är jag att ni pratar om integritet och säkerhet i olika bemärkelser, men att ändå inte bromsa innovationen. Eh, Helena, vad tänker du då? Be Hur ska vi förhålla oss till om myndigheter ska dela mer data? Du pratar själv om ny teknik där data behöver tillgängliggöras. Ur, ett, ur ditt perspektiv som nationell politiker, vad är det för typ av beslut som behöver tas? Jag tror att vi överhuvudtaget behöver se över hela regelverket som vi har, för det är mycket gamla lagar som vi har som faktiskt inte är, fungerar i en digital värld. Kan du ge något så exempel? Det är ett av de stora delarna. Men att man just inom sjukvården och inom personlig integritet så... så jag har inte ett konkret exempel, men det, jag skulle säga att man behöver se över den rakt över. För när jag har tittat på vissa som vi har berört inom inom eh, eh, mitt område, eh, som det exemplet jag tog upp, det är att eh, personer kan inte. Eller du kan inte framföra en bil utan en förare. Det finns eh, lagar. Exempel, lagar. Det finns ett, sätt, ett, sätt. Ja, det, Är det något som du vill driva? Ditt parti vill driva? Absolut. Det har vi i våra motioner. Mm. Vad säger du Linda då när det gäller integriteten? Du pratade om ett mer säkerhetspolitiskt perspektiv, mm. men om man tittar på innovationer och digitalisering i stort, behöver LAGAS ses över i så fall vilka? Men det är ganska stor skillnad så över att vi har någon lagstiftning om att det måste sitta en person och köra ett fordon i Sverige, versus att eh, när eh, Säpo sitter och utvecklar sitt AI i maskinlärning learning, så är man inte riktigt där man ser om det är en vapen eller en vägskylt, eh, som liksom AI ska se. Jag tycker det finns väldigt, liksom, det är väldigt grova penseldrag, eh, när man pratar just om till exempel AI eh, data, och vad vi faktiskt ska dela med oss utav, för att vi ska komma ihåg att all data som vi har i svenska myndigheter, det är värt Det är värt jäkla mycket pengar. Vi har Meta som vill ha del utav i princip all vår data, som vi gladeligen delar med oss av he va hela tiden, privat. Och det här är någonting som faktiskt är värt väldigt, mm. väldigt mycket. Och den här, vi har en otroligt fin offentlighetsprincip i Sverige. Vi, sa, vi har också en stor tillit till våra myndigheter i Sverige. Vi delar gärna med oss utav alltså det, det är allra mest intima, våra sjukjournaler för att till exempel ja, forskning. Också <laughs> Nej, men för, för att vi också kanske också vill det, för att mm. man använder den här datan för att bedriva forskning, för att bedriva utvecklingen inom sjukvården. Och då vill vi gärna hjälpa till så, med det. Så vad bokar det här ner till då? Behöver vi, har vi bra integritetslagstift som vi har? Är det något, eller behöver det här, om man följer det så man kanske stärkas ytterligare? Eller? Alltså jag tycker på ett sätt så har vi ju väldigt bra, eftersom vi har de här rigida lagarna. Å andra sidan måste vi också kunna använda den datan för att utveckla. Men just att inte vara naiva i att det är inte bara godhet som finns i den här tekniska utvecklingen, utan allting som utvecklas kan också användas Användas, utav eh, auktoritära makter som vi inte vill ska ha del utav allt det här personliga som eh, vi faktiskt har i, i våra myndighetsdatabaser. Vi pratade lite det som jag och ni fråga också, bör myndigheter dela med sig av mer data? Jag tror du svarade nej där Linda, men jag tror att du svarade ja Helena. Hur ser du på det här för att tillgången till kvalitativ data är en förutsättning eh, också för mycket av utvecklingen? Hur resonerar du? Ja, jag tycker att man ska, vi måste öppna upp våra data, att man kan använda dem. Men jag håller med eh, här att, att vi måste eh, tänka på den personliga integriteten. Eh, jag tror att man kan ha data på olika nivåer. Eh, det är som du säger att datat är guld värt mm. Men, och, och vi kan göra väldigt mycket med AI. med den. Men vi måste eh, dela data på olika nivåer. Vissa, vissa kan vara helt öppna. Det vi, kallar, vi slarvar lite med uttrycket open data och vi tror att det gäller all data. Men det finns vissa saker som kan vara helt öppna, men andra saker kanske du måste ansöka om att få och då får du ut ett visst, ett visst mm. datasätt, och så kan du använda det. Så vi måste prata om olika nivåer mm. när det gäller att använda data mm. för att man ska kunna utnyttja personlig data men på ett annat sätt. Utifrån där vi är idag Förstår jag rätt att du tycker att det ska bli lättare för myndigheter att dela den data som samlas in? Absolut. Det har Så vi i är... våra motioner också. Ja. Och är du tveksam till det? Varför alltså... förstår skillnaden här? Nej, jag är inte... både ja och nej. Det beror ju på vilket syfte. Återigen, tycker jag att eh, socialtjänst, polis och eh, skolan ska kunna dela data för att komma åt ungdomar på glid? Ja, självklart. Så där, där vill har, du ändra ja, lag? För, för att där ser vi att mm. eh, samarbete och samverkan som vi har inte fungerar. Självklart. Men å andra sidan, vill jag att eh, olika företag så ska få tag på in, sjukvårdsinformation om mina barn? Nej, då är jag nog mycket mer tveksam. Så det handlar ju bara vad är syftet med det som vi delar med oss av. Ah, vad vill vi göra med det? Hur gynnar det medborgaren i Sverige när vi gör detta? Och vad händer om en antagonist får tag på den här informationen? Vad kan då hända med Sveriges säkerhet för att det är också det säkerhetsrisken i om en främmande makt får tag på all den här informationen. Det är också någonting som vi pratar alldeles för lite om. om jämför, i de här sammanhangen. Om man jämför med många andra länder, inte minst i vår närhet, så ligger vi ganska långt efter när det gäller tillgången till offentlig data. Vi hörde Christian prata om att eh, om man har mer av öppen data så kanske man får mer av samarbete för att bygga samhällsservicen eller att utveckla den i samarbeten. Vad eh, säger du Helena, ser du också de vinsterna om mer data blir tillgänglig för intresserade med medborgare eller för näringsliv? Mm, absolut. absolut. Alltså, eh, vi var ju inne lite grann på sjukvården förut. Eh, om, eh, om innovativa företag kan få använda data anonymiserat så kan man utveckla saker så man kan se sjukdomar på väldigt tidigt stadium. Det hjälper ju framförallt individerna, men det hjälper ju, det hjälper ju eh, samhället också. Vi kan, de här 140 miljarderna. Eh, som vi kan spara varje år. Vi pratade också med medborgarperspektivet nämnde du att utgå från vad bra för medborgarna. En stor fråga handlar också om kunskap kring AI och jag ställer det som en kort fråga. Borde man nationellt driva mycket mer av kunskapshöjning och kanske till och med i skolan? Ett obligatoriskt ämne? Vad säger ni om det? Alltså, det är jättesvårt när man samtidigt införa mobilförbud. Mm. Alltså det är liksom det här konstiga digitala liksom debatten man är i, å ena sidan är det mobilförbud och man kan inte göra någonting där, å andra sidan ska det finnas paddor, eh, men det finns inte skolböcker, eh, å andra sidan ska man lära sig om AI. Det kanske liksom just den här helhetssynen, som jag tycker gör att det liksom skiftar så oerhört mycket och blir just den här ä, segregerade, uppdelade kunskapen och ä, skolan. Här skulle vi vilja se mer av en samsyn, att vi kanske kan se att, att digitala platser och så vidare är superbra. Vi kan också ha läroböcker, för det finns en vinst med det. Och vi ska lära oss om AI, men på ett sunt sätt så att vi faktiskt vet att det här kommer gynna eleven, medborgaren, framtiden och inte bli liksom någonting antagonistiskt, någonting som, som kan också utnyttjas gentemot oss. Vad säger du Helena? Borde det finnas mer kunskap om AI till exempel i skolan? Absolut. I Jag tror att eh, i skolorna idag så lär de sig ganska mycket om digitalisering. Många, sk många skolor har eh, mobiltelefoner, datorer och så som de får använda. I högre utbildning är det nästan frånvarande om man tittar på statsvetenskap det, och juridik. Exakt, Där finns det, det inte alls med. Det, det finns, med. det finns ju andra. Liksom när vi nu pratar om att det eh, är en stor omställning och många måste lära sig nytt, då kanske i den vid, vidareutbildningen behöver man lägga ett större tryck på att läsa, lära om digitalisering och så. Är det frågan fråga ni driver? Eh, ja, det är det. Mm. Det, det, typ. det, det, den är jätteviktig, men framförallt också detta med AI, att man måste få in det i forskning. Alltså vi ligger ju jättelångt äh, efter mm. och någonting som vi kanske missar. Vilken kunskap har lärarna som ska mm. lära lärarna? Mm. Det på, får bli på ett, utbildningen. Det får bli ett slutord. Tack så mycket Helena och Linda och vi ska få två nya versioner kristdemokrater och sverigedemokrater. Men vi börjar med Lisa Maria Norlin. Välkommen upp! Tack så mycket. Ja, Region Dalarna riskerar böter för att diabetiker ska kunna använda digitala insulinpumpar. Så var rubriken i SVT Dalarna nu i augusti och eh, samtliga partier i Region Dalarna. menade sig om att eh, patientrisken var viktigare och större än den juridiska risken. Vi har ställt oss på patientens sida, så sa Regionstyrelsens ordförande. Osäkerheten är det största hindret inom hälso och sjukvården för att med hjälp av digitalisering förbättra tillgängligheten, patientsäkerheten och öka kvaliteten på vården. Tänk om vi hade förutsättningar och förmågan att med hjälp av den här framväxande smarta tekniken göra mer än att bara digitisera våra informationsmängder och processer som redan finns idag. Tänk om vi här skulle kunna hitta sätt att vända utvecklingen med att allt fler barn och ungdomar lider av psykisk ohälsa och att deras olika, olika behov skulle upptäckas så tidigt så att de aldrig behövde må så där fruktansvärt dåligt att livet inte är värt att leva. Jag tror att hjärtat och skaparkraften finns, men osäkerheten och förutsättningarna juridik och arbetssätt hindrar. Kristdemokraterna är övertygade om att det behövs nationella beslut och ett nationellt ansvar för gemensamma standarder. Vi vill börja med journalsystem och kvalitetsregister och det behöver tillsättas en parlamentarisk utredning för att skapa förankring, diskutera etiska dilemman och föreslå långsiktiga spelregler, även om det låter tråkigt. Visionen är en patientnära och informationsdriven vård för att säkra och stärka hälsa men också ge bästa möjliga vård när sjukdom drabbar en. Tack! Ja, och välkommen upp Per Söderlund! Tack så mycket! Det är, så, det är såklart svårt att sia om framtiden i synnerhet inom ett så, så snabbt ett, ett område med så snabb utveckling som just digitalisering. Jag är övertygad om att vi ännu bara har bara sett början på den här utvecklingen som kommer att komma. Vi ser nu stora framsteg inom AI och robotteknik och andra områden och Sverige ligger långt fram i många av de här områdena och mycket forskning pågår också. Jag är dock lite oroad över det som har nämnts tidigare vad det gäller bredbandsutbyggnad. Den halkar efter i vissa delar av landet, bland annat i mitt län och min kommun i synnerhet. Jag hoppas att vi kan komma i fatt på det området eftersom Digitalisering och är det en förutsättning för digital jämställdhet där skillnaden mellan stad och landsbygd suddas ut något. Sen är det också för oss viktigt att alla ska känna sig trygga på internet. Idag står alldeles för många utanför den digitala gemenskapen. Det kan bero på medval, medvetna val eller det kan bero på kompetensbrist. Den digitala kompetensen behöver höjas generellt i vårt land för att alla ska känna sig trygga och kunna vara delaktiga i den digitala världen. Och det ska börja redan i grundskolan. Nu är jag försvarspolitiker, så nu får ni får ursäkta mig om jag är lite skeptisk också i vissa fall. Jag tänker mycket på civilberedskap och eh, sådana bitar som kan komma. Den här digitaliseringen som vi ser skapar såklart ett väldigt sårbart samhälle. Det måste vi vara medvetna om. Vi är exempelvis beroende av digitala tekniker idag för att utföra vardagliga syster som att handla bank, ban, banktransaktioner eller för kommunikation med omvärlden. Det ställer stora krav på en robusthet och tillförlitlighet i våra digitala infrastruktur. Det ställer också krav på en säker och tillförlitlig elleverans vid krissituationer. Utan el så blir det svårt att använda de här verktygen som vi har idag. Ett långvarigt bortfall av el skulle innebära stora svårigheter att få ett sådant digitaliserat samhälle som vårat att fortsätta funka utan allvarliga störningar. Vi måste därför ha backuprutiner för det som som vi ser risker på. Exempelvis skulle kontanter vara livsavgörande i en krissituation där elen försvinner under en lång tid. Vi får inte glömma de här bitarna. Det som oroar mig mest med den digitala världen är faktiskt den fysiska världens försämrade säkerhetsläge. Det spiller över på den digitala världen och skapar nya sårbarheter som är svåra att förutse, men som vi ändå måste vara beredda att hantera, även under mycket svåra förhållanden. Tack. Tack Per, stanna kvar så ber vi Lisa-Maria kliva upp igen. Eh, om vi börjar lite i det här säkerhetsspåret där Sverige enligt olika mätningar halkar efter. Vad anser du att man ska göra på nationell politisk nivå åt det? Det har ju gjorts en, en hel del men eh, en stor del av de här bristerna som man identifierar ligger inte alltid inom offentlig sektor heller och då står det till viss del utanför våran kontroll. Nå, nog kan vi lagstifta om mycket men jag kanske inte vet allt för mycket i, i företagarnas villkor. Det är dyra, ofta dyra lösningar som kräver väldigt speciell expertiskunskap. Vi samlar ju nu den på nationell nivå naturligtvis och det är jättebra. Men det händer saker ute i offentliga Sverige. Och det, är, det är ett väldigt bra första steg. Men jag tror vi behöver gå mycket längre. För om vi Men när till... vi ska gå längre, vilka menar du? Vilka ska eh, göra vad? Från, statlig sida då, från statens sida. För om, om vi ser framåt att vi hamnar i en situation, nu är sagt, som sagt jag är försvarspolitiker mm. så jag ser ju alltid den svarta baksidan av allting, då, eh, riskerna. Men att vi får ett storskaligt angrepp, då gäller att vi har resurser att vi kan möta dem och att vi förutse dem. Det kan vi aldrig göra, men vi ska sätta så höga trösklar som möjligt och det är väldigt specifik kompetens som behövs på det området. Och det är statens ansvar? Ja, Till viss del inom mm. offentliga sektorn, inom statlig sektor i alla fall. Du pratade en del om osäkerheten Lisa-Maria som eh, hindrar, i det här fallet handlar om kanske möjliggöra bästa eh, vård för patienten. Den här osäkerheten, eh, är det lagarna som kan hjälpa till att skingra osäkerheten eller vad? Du pratar också om arbetssätt. Hur skulle du vilja beskriva det? Nej, men dels är det lagstiftningen och från Kristdemokraternas sida så säger vi att sekretesslagstiftningen och offentlighetsprincipen behöver belysas och ses över igen utifrån perspektivet att vi lever i en digital värld. De skrevs ju för ett bra tag sedan och vi är superstolta över den här lagstiftningen som är fantastisk på många sätt. Men den behöver ses över. Så det är liksom den juridiska Sidan. och vi har Sveriges kommuner och regioner och andra som kan handleda. Jag tycker vi pratar mycket staten här, men det är också kommuner och regioner där mycket av den här mm. utvecklingen sker. Jag vill bara höra vad säger du Per? Att se över offentlighetsprincip sekretesslagstiftning för att möjliggöra utveckling. Hur ställer du till det? Det finns ju vissa områden, vissa har nämnts, annat brottsbekämpning och att tidigt upptäcka de som hamnar i risk att hamna i kriminella miljöer. Där behöver ju lagstiftningen lätta så att till exempel, eh, socialtjänsten får meddela polisen att den här ungdomen håller på att handla som bitar ut. Man, som man ser, ser frön över. till en enig riksdag. Ah, okay. ja, det det var bara frön man såg, inte mer. Eh, men intressant. Håller du med om det också? Ja, men de områdena har vi också pekat ut, men det finns också kring all liksom, administration, när man ska lämna ut offentliga handlingar, och nu förut hade vi liksom några papper att hantera. Mm. Nu är det ju en mängd information som också är offentlig egentligen, som borde vara tillgänglig, men där man får lägga otroligt mycket administrativ tid, för att vi inte har de här processerna, mm. koll på datat eller informationen. Och den här utvecklingen, om det ska förbättras, kan man göra något från nationell nivå eller att liksom hålla tummarna att regioner och kommuner gör rätt grejer? Oh, man är ju självstyrande idag så att man, man har ju mycket att säga till och, och det händer ju. Eller vi ser ju idag fler och fler samverkansprojekt eh, för att lösa det här. Men där är ju aldrig alla med. Det ska man väl också säga, utan det är några få och, och det är väl bra att några tar lid. Men vi har ju sagt när det är liksom standarder och vissa liksom de här större spelreglerna, där måste staten ta ett ansvar, mm. för annars så kommer det här ta för lång tid. Mm. Du lyfte också det digitala utanförskapet som man ibland tappar bort slarvigt för att om man är väldigt intresserad av utveckling. Jag ställde en snabb fråga på det i början. Hur, kan man med politiska insatser minska det digitala gapet och i så fall vad? Vad borde man göra? Vad säger du Per? Jag tror inte det finns någon quick fix. Det Nej, tid men om det är en långsam fix? Då? Nej, men som jag sa jag nyss så, så tror jag att man måste börja redan i grundskolan och där tror jag vi har väldigt mycket när vi har valt att integrera it-utbildningen, it-kunskapen i, i övriga ämnen. Det kan innebära att en svensk lärare ska lära eleverna att förstå, förstå it-världen och det blir väldigt konstigt. Hur borde det vara då? Jag tror att man borde ha dedikerad utbildning för det. Det borde ligga med i läroplanen på ett helt annat sätt än det gör idag. Vad säger du om det? Ja, men det är bra att börja tidigt såklart. Men, men vi har ju mycket bland de äldre, inte alla. Vissa är ju superdigitala, haj på det här. Eh, men det är också en viss typ av... Jag, menar, jag är ganska bra på det här med digitala verktyg och så, men jag tycker inte att liksom 1177s triagering för att få rätt vård är enkel. Eh, så att jag menar... men när det gäller skolan då, tycker du att det borde finnas med som slags eget ämne vi har inte det eh, som politiskt parti. Jag drev en gång att vi internt i partiet och som en motion att vi skulle haft lika som vi har språk så skulle också programmering ses mm. som ett språk eh, och att jämställa dem. Eh, för jag tycker att det är så pass viktigt att förstå ett väldigt grundläggande språk i vårt samhälle. Men du fick inte igenom det. Men där fick jag inte igenom det. Men man, man får, får liksom inte... nöta på. Ja. Ja. En aspekt av att man kan olika är ju också hur vilken vad vi ska, liksom, vilken tillgång vi ska ha till vår egen data i Estland. Där är det ju medborgarna själva som har tillgång till och kontroll över sin personliga data och som vet om någon är inne och kollar och i vilket syfte och vem det är nere på individnivå. Är det här någonting att ta efter per? Jag har faktiskt inte tittat hur de har i Estland talat, mm. så jag, jag ska kanske inte uttala mig om det. Men självklart är det så att man ska äga sin egen information det ser vi idag att man lämnar ifrån sig hela tiden, mm. många gånger omedvetet. Man klickar i ett, ett här användaravtal och så har man gett tillgång. Till men borde då samhället eller staten eh, tillhandahålla här. Så här? Per, här har all data digitalt samlat om din hälsa. Varsågod. Jag vet inte hur det skulle gå till. Ja, hälsa, det är ju en sak. Men om mm. alltså, man ser all data som finns mm. om en människa, det blir väldigt svårt att och kanske samla på ett enda ställe. Och ett Vad säger du, det, det här är superintressant. Men nu har jag lagt jättemycket fokus på att Ja, men det offentliga ska fundera kring vad ska vi dela, vad ska vara öppet, men på EU-nivå där det faktiskt händer bra mycket mer än vad det gör i Sverige Eh, där tittar man just på det här. Ja, men kommer inte utvecklingen att vara egentligen att det är my data, alltså det är jag och mitt data och sen så godkänner jag inte att det är dit vi går. Och då är jag så här, bara vi inte fastnar i det här tänket nu när alla andra börjar springa vidare så att det går fort det här. Och det är, det är inte enkelt, det är superkomplext. Mm. Och ni har bägge pratat eller rört kring integriteten. Vems ansvar är det egentligen att skydda min integritet på nätet? Är det myndigheterna? Är det jag själv som borde gå en fortbildning? Är det de privata företagen? Vad säger ni om det? Det är ju delat ansvar, men vi har ju en lagstiftning också eh, som hjälper till i det här. Eh, men sen så handlar det om den egna kunskapen, men också att politiker har ett ansvar. Det är Vilket ett ansvar ett... har ni då? Ja, men att se till att lagstiftningen funkar och också att mm. det finns tillräckligt med information för att förstå den, tänker jag. Jag, jag tror att upplysning är väldigt viktigt med fallen Vad delar jag verkligen med mig av när jag kryssar i den där rutan och godkänner avtalet? Jag tror faktiskt inte folk är medvetna om det många gånger. Och Jag nämnde också det i början. Finland har varit enormt offensiva när det gäller kunskap kring AI som ett led i att demokratisera det. Borde Sverige haka på sig att det här ska banne mig med nationens medborgare lära sig? Borde det finnas ett sådant? Är det något att driva? Det finns mycket att lära av Finland och vad jag förstår också kopplat till ja men till journalsystem och så där så är det liksom ett enklare sätt att vi gör det lite bakvänt här, här, där är det mer att man säger nej till saker eh, än att man säger ja. Jag tror att när vi säger ja, då läser man inte för att ja är roligt att säga. Men ska jag säga nej, ja, men då kanske jag läser lite mer. Så det har vi bra och lära, skulle du säga, av våra grannländer. Ja, min bedömning är att eh, både Danmark, Norge och Finland tar eh, kliv som inte Sverige gör. Håller du med? Jag har faktiskt inte tittat så mycket gjort en internationell utblick i den frågan. Men jag, ser ju själv, jag kom ju från it-branschen innan jag varit politiker och jag ser ju stora problem med kunskapsnivåer inom, ja, överallt egentligen där jag har jobbat. Så det... Är det även på politisk nivå? Nu är ja, ni engagerade, ja. men om ja. ni tittar i era egna partier. Men, men, ta som ett, ett exempel. Det är väldigt starkt tryck på att vi ska digitalisera allting. Allting ska digitaliseras och det är liksom standardlösning på alla problem. Men då glömmer man bort ofta att titta. Vilka möjligheter skapar det? Vad får vi tillbaka för det här? Digitaliseringen? Vilken nytta har vi med det? Men man liksom avsätter pengar i budget och så är det problemet i världen. Många gånger uppfattningar jag har fått. Dem. jag förenklar väldigt mycket. Då. Nej, men jag, jag brukar säga att det saknas ett ledarskap för digitaliseringen och det betyder inte att vi ska digitalisera, utan det är att vi ska lägga fokus på vad är det vi vill åstadkomma om vi hjälper här och sen behöver det resurser och budget och, och allt sånt där också. Men det läggs mycket pengar på det som klassiskt var it men också digitalisering idag. Men, får men läggs vi den det nytta? på nationell nivå tycker du? Nej, där läggs det inte tillräckligt. Mm. Eh, det och nu är det ju tufft budgetprioriteringar nu, men, att eh. satsa sig ur en kris då? Hur aptitligt känns det att investera nu? för att till exempel ta vara på de där. Jag tjatar om de miljarderna, men då miljarder, måste ni vara sugna nej, men på. man kommer tillbaka till osäkerhet, så är det en osäkerhet, skapar det något värde då? Blir det någon nytta? Vilka bollar ska vi springa på? När det blir så här komplext så ser man inte så här, kommer det här att bli bättre för våra patienter? Blir det bättre för eleverna? Blir det bättre för de äldre? Det känns som mer kunskap till även ja, folkvalda. Absolut. Hörrni, stort tack. Vi ska få släppa på några nya visionärer. Eh, vi ska börja med Miljöpartiet och därefter Centern. Så välkommen Emma Beringer. Ja, vi står ju i början av den klimatförändring som kommer att ändra förutsättningarna för livet på den här planeten ganska dramatiskt. Och Miljöpartiet vi vill att vi ställer om samhället och minskar utsläppen av koldioxid så att vi kan dämpa de skadliga effekterna av ett förändrat klimat. Och här kan digitalisering och AI vara till stor hjälp. AI kan göra det möjligt för oss att ställa om från en enkel slit och släng ekonomi till något som är mer effektivare och smartare men samtidigt mer komplicerat. En cirkulär ekonomi baserad på tjänster, uthyrning, återanvändning och återvinning. Och genom att analysera stora mängder data så kan AI här underlätta. Digitalisering och AI kan också spela en stor roll för den väldigt viktiga och nödvändiga effektiviseringen när det gäller användning av energi och resurser som helt enkelt krävs för att vi ska kunna minska klimatutsläpp och annan miljöförstöring. Och eh, om vi kombinerar AI med att digitalisera samhälls mest relevanta resurser så blir det också möjligt för oss att ta tillgång till rätt resurs vid rätt tillfälle till så låg miljöpåverkan som möjligt. Med hjälp av AI så kan vi utifrån ett etiskt regelverk väga miljöpåverkan, mänskligt arbete, produkter som kan återanvändas, resurser som kan återvinnas, transporter, förnybara råvaror och jungfruliga råvaror mot varandra. Uppkopplade och elektrifierade produkter med enkelt utbytbara delar gör det enklare att beräkna skick och slitage hos en vara och att reparera den. Och det är en utveckling som vi exempelvis ser stor potential inom ett annat område som vi arbetar med, järnvägen. För här kan data från tågens sensorer hjälpa till att planera underhåll och komponent av komponenter på ett smart och effektivt sätt. Och för att klara av den gröna omställningen så krävs det att fler företag utvecklar avancerade system som säkrar att deras produkter inte bidrar till klimatförändringar eller annan negativ miljöpåverkan. Och det här kan faktiskt också vara en konkurrensfördel. På så sätt så kan vi skapa förutsättningar för ett gott och modernt liv inom planetens gränser. Men samtidigt som vi drar nytta av digitalisering och AI så måste vi också säkerställa att AI utvecklas på en demokratisk grund och att man värnar om mänskliga rättigheter och jämställdhet och allas för säkerhet och integritet. Tack tack Emma och då avslutningsvis Alireza kom från Centern. Varsågod. Tack snälla. Det här med att vara visionär, det är inte riktigt min starka gren. Jag kan börja med att säga så här. Det görs ju väldigt mycket gott i digitaliseringens tecken i Sverige på dagligdags, men det är ju inte tack vare politiken utan trots politiken skulle jag vilja säga. Så här, jag brottas själv med lite digitalt utanförskap. Försöker fortfarande lära mig varför jag inte får likes på Tinder. Så på den nivån är det. Men några saker har jag fått lära mig under tiden. Och det, jag snor visionen från min läkarkompis. Han skrev häromdagen till mig att hans stora vision är att han skulle slippa klicka i 120 rutor bara för att utfärda ett läkarintyg. Jag tyckte att det lät ambitiöst. Jättebra. Skämt åsido, du hann ju föregå mig lite grann kring den estniska modellen. Jag älskar den estniska modellen. Jag har drivit den stenhårt internt. Bara för att det finns massa data ute, så innebär det inte att det offentliga behöver ha tillgång till det. Men jag vill, som enskild individ, få äga min data och bestämma vem som ska få ta del av det vid vilket tidpunkt. Och Det tycker jag är en fantastiskt bra utgångspunkt för den resa, för det ledarskap som de nämnde, som behöver vidtas. Men så här, 2002 då körde jag tunnelbana en kort period. Det gick ingen bra. Och men redan då så fick jag lära mig att den gröna linjen, signalsystemet i den gröna linjen, den var redan förberedd för att kunna ha självkörande tåg. Nu har det gått 20 år sedan dess och fortfarande så behöver vi ha massa lokförare som kör de här tågen fastän det skulle kunna leda till att vi får fler tåg som kan transportera fler människor och som kan uppnå en, en fantastisk effektivitet i vårt samhälle. Det finns många exempel på, på sånt som redan finns. Det som saknas är den politiska handlingskraften. Och jag brukar säga, för att vi ska lyckas med det så behöver vi slänga ut Axel Oxenstiernas ritningar från 1600-talet. När han var ute och krigade och inte ville att adeln skulle kuppa. Och då behöver vi se till att vi får en tydligare politisk styrning så att vi får de så att säga, effekter som vi alla önskar. Annars blir det bara meningslöst och slöseri med vår tid. Tack! Och välkommen tillbaka Emma! Ut med Axel Oxenstierna, stackaren. Han är inte här att försvara sig brukar man behöva säga, men jag tror inte jag gör det. Mm. Eh, om vi börjar med dig, Emma. Det var många härliga visioner om vad ny teknik och inte minst AI kan bidra till eh, när det gäller klimateffektivisering, transporter och återvin återvinning av resurser. Vad behöver man då göra rent politiskt för att ta vara på de här möjligheterna? Mm, jag tänker, och det har ju flera talare varit inne på här tidigare, att vi behöver ju verkligen se vad det är det för data som vi har tillgängligt i samhället och utifrån det sen se vad vi kan dela med oss och hur vi kan skapa möjligheter för synergieffekter för individer för olika aktörer i samhället som kan bidra till den här omställningen. Och det känns ju i sammanhanget som en ganska, eh, höll på att säga lätt men inte alltför svårt uppgift. Den här datan finns. Vad behöver man sen då för att innovationerna ska bli verklighet? Jag skulle säga att det kanske inte är fullt så enkelt att, att liksom se vad det är för data som vi har, för att vi har otroligt mycket data ute i Sverige, i det offentliga men också i det privata och eh, att gå igenom på ett systematiskt sätt och se vad är det för, för data som vi har just nu? Vad kan vi göra inom befintlig lagstiftning? Men också utveckla eh, vilken typ av förändrad lagstiftning är det vi behöver se? Ser du redan nu ett behov av att se över viss lagstiftning och i så fall vilken då? Ja, men jag tror att vi kan behöva se över till exempel eh, sekretesslagstiftning på olika sätt eh, för att möjliggöra delad data i större utsträckning. Men det måste såklart alltid göras med, ett, eh, med en tanke på att eh, vi ska värna integriteten. För men en översyn i alla fall. Och om jag förstod dina visioner rätt Alireza så blir det ett krafttag när det gäller lagstiftningen. Ja, det blir det. Um, alltså, jag tror inte på plåster på djupa sår. Är det djupa sår vi har här framför oss nu? Ja, det beror på vilket perspektiv man har. Alltså för mig är det väldigt viktigt. Jag är väldigt nördig, sitter och liksom bara drömmer om siffror och Excel-arker och liksom försöker gå till botten med vad det är vi behöver adressera för att lösa komplexa systemfrågor. För, för mig är det här en systemfråga och det adresserar man inte med återvandringståg till Kabul. Utan man, man går till botten och ser vad behöver vi göra. Vi har 21 självstyrande regioner. Uppenbart klarar de inte av och ser att se till att trots att SKR har varit inne med Inera och andra och se till att få ett gemensamt journalsystem. Men nu har de fått chansen. Nu måste den nationella niv nivån gå in och säga att nu gör ni som vi säger. Vi måste ha ett gemensamt journalsystem och det här är ingen som helst inskränkning i det kommunala självstyret, utan handlar för mig bara om ordning och reda. Ja, vad säger du med Emma? Ja, men nu kan vi se, jämföra med när vi har drivit frågan om ett nationellt biljettsystem och vilket ramaskri det har inneburit på sina håll från regionerna när man då ska försöka tvinga dem att samarbeta på ett bättre sätt. Och det är inte alltid så himla lätt. Men jag tror ju väldigt mycket på att man måste starta upp olika pilotprojekt inom AI på alla nivåer, så både i kommunerna men också i regionerna. Ja, vi har hört ord som regulatorisk testbädd. Ja, just det låter det, och inte som något och skönt att ligga på, men i alla fall. Ja, men, mm. men är det här det första steget, alltså Håller du med att vi, vi ska börja här och testa vad som funkar eller är det... Fram med lagboken och rycka ut sidor. Ja, alltså, jag jobbar ju med arbetsmarknadsfrågor primärt. Och liksom bara för att byta ett namn på Arbetsförmedlingen, som, då behöver man in i 70 lagar och förordningar bara för att byta ett namn på en myndighet. Det visar ju på komplexitetsnivån av liksom politisk klåfingrighet årtionden efter år Och Det här gör ju då att, att vi har lager på lager på lager som liksom hindrar utvecklingen. Liksom frågar du mig så säger de, men sätt alla de här lagarna bredvid varandra. Ta bort 90 procent, för det fyller verkligen inget syfte, ingen funktion. Jag, vet inte, men jag jag tror på svensk lagstiftning och jag tror på den demokratiska modellen som vi har i Sverige. Och det är klart att det är ett komplext system av lagar som vi har och det är därför som vi har en, en utredningsverksamhet, till exempel med statens offentliga utredningar och så vidare och varför man träffar på olika lagar som samverkar med varandra. Och Det är därför som man behöver ha den här typen av storskaliga översyner. Jag tänker till exempel AI frågan som är väldigt komplex. Där behöver man ju titta på ansvarsfrågan när man använder AI som beslutsstöd till exempel. Vem är det som är ansvarig för ett beslut som AI har initierat? Där vi befinner oss idag då i utvecklingen, är du orolig för att vi gasar för mycket? eller är för försiktiga? Nej, vi, finns jag skulle, skulle säga att vi är för, för försiktiga och eh, en anledning till det är ju det som vi pratade om tidigare, att eh, det här står ju inte på några valaffischer. Men varför står det inte på några valaffischer? Ja, ja vi varför ser, gör inte vi, det ja, inte vi ser, det? Vi ser inga demonstrationer där folk kräver att nu ska ni införa AI här. Nu vill vi ha bättre digital vård. Men eh, bättre eller vård vill folk ha. Men kan det handla om en slags att man inte vet vad man skulle kunna fråga efter. Nej, men jag tror att det är, handlar ju om, om den här digitala kompetensen i samhället överlag. Och det, jag menar, den fi, bristen på digital kompetens finns hos oss politiker, men den finns också hos medborgarna mm. på olika nivå. Och jag menar, visst, vi kan tycka att vi är jättedigitalt kompetenta som kan hantera vår smartphone. Uh, jag vill ändå påpeka att uh, jag har hört en liten anekdot uh, från en lärare som sa att ja, men visst, ungarna är jätteduktiga med sina smartphones. Men ber man dem att mejla en uppgift, då är det inte säkert att de vet hur man sköter en vanlig mejl idag. Och Den här kunskapsnivån, där, för det var ju flera av era politikollegor här som sa att den inte är inte särskilt hög inom politiken heller. Och du var inne på det. Hur påverkar det den takt som Sverige utvecklas på nationell nivå tror du? Ja, men jag tror att det påverkar jättemycket. Alltså, och jag tycker också att där märker man ju skillnad. Jag, när jag tillträdde som ledamot så, eh, var fortfarande Peter Eriksson digitaliseringsminister och jag kände ett sånt otroligt engagemang och driv från honom och hans medarbetare. Eh, jag måste väl ändå erkänna att jag inte uppfattat samma driv från Anders Ygeman senare. Som jag, kan det ha med partifärg att göra? Eh, Kanske så tror jag det, men jag kanske är kanske mm. lite biased i den frågan. Vad säger du då om kunskapsnivå bland politiker generellt och hur det påverkar utvecklingstakten? Extremt lågt. Jag var på ett seminarium häromdagen och talade på, som techföretagen anordnade om kompetensförsörjningen då inom det digitala och slogs ju väldigt tydlig av att Folk verkar inte riktigt förstå pusselbitarna. om hur vi Och Vilka får... är de här folket då? Alltså mina riksdagskollegor. Mm. Vi pratade om arbetskraftsinvandring. Jag menar, vi har ett område i norra Sverige där det satsas 1100, kronor, 1100 miljarder kronor i privata pengar. Och och för att den utvecklingen ska möjliggöras så behövs arbetskraftsinvandring liksom för att vi ska ha liksom, folk där. Och så kommer ju då moderaterna och säger att vi ska begränsa. Det ska vara arbetsmarknadsprövning. Det ska vara lönegolv och så vidare. Men hur säkerställer man att det finns kompetens hos de här företagen som ska Men om vi stannar vid den digitala kompetensen, då försöker jag rätt att den är för låg bland politiker och det bromsar utvecklingstakten. Mm. Där verkar ni vara överens. En sista fråga bara du som pratar lite om även såklart tekniska innovationer och klimatsektorn, men också ren arbetsmarknadspolitik. En del är också rädda för att digitalisering och inte minst AI, du sa det själv tar också det försvinner jobb med det lokförarna i alla fall de, de sitter risigt till om, om de självkörande tågen kommer. Hur stort problem är det? Vad säger du Emma? jag tänker att det kommer att skapas nya jobb och andra typer av jobb. Men mm. men självklart så måste vi kunna ta tillvara på de effektiviseringar som vi kan se genom ny innovation och ny teknik. Alltså det så, så har vi drivit samhället ja, sen industrialiseringen började. Jag älskar att det försvinner gamla jobb och det kommer nya. Och det är därför som vi har förhandlat fram det här historiska las mm. där det handlar om att att människor ska under ett långt yrkesliv kunna kompetensfylla på hela tiden. Det är ett enormt offentligt åtagande som inte ens var görlig under åtta år av borgerlig regering. Okej, okay, vi får se vad som händer med det. Hörni, tack så länge. Ni kommer tillbaka lite senare. Eh. Då ska vi få ytterligare ett inspel direkt från offentlig sektor. Tony McCarrick, digitaliseringsstrateg från Södertälje kommun. Varmt välkommen! Tack så mycket! Tack. Eh, ja, du får inte recensera vad du hittills har hört. Vi tar det sen. Men eh, du har lyssnat spänt och eh, vi, vi var lite inne på den här frågan som jag eh, vill ställa till dig. Det här att det ser så himla olika ut. Enskilda kommuner och regioner mm. utvecklas i väldigt olika takt mm. och kanske möjligen olika klokt. Mm. Eh, man får ta fram egna lösningar, man får mm. modernisera samhällsservicen, ja. använda AI efter bästa förmåga. Mm. Hur rimligt är det? OECD, jag tror det är inte så orimligt mm. uh, och man kan väl säga att OECD i sin rapport 2018 pekade ut just den här utpräglade uh, strukturer och mentalitet inom offentlig sektor. Och det, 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 det stöder egentligen att alla ska göra efter sitt eget mm. sätt, att uh, mm. varje community är så speciell och annorlunda än andra. Men det är vi inte. I en digitaliserad värld är det, är det globala standarder som gäller. Va? Jag jobbar i Södertälje och är chef för en liten enhet, fem personer som väldigt olika kompetenser. Vårt uppdrag är att försöka leverera någonting som är bra för medborgarna, för det är väl därför vi är på jobbet ändå. Och sen om vi använder IoT eller Open Data eller synergi emellan, det är en grej. Men, men det här med stuprörs är problematiskt. Vi kan inte fortsätta på det där sättet. Varför? Vad är liksom, vad är det som första blir konsekvenserna då ja, av att ja. Ni jobbar lite efter bästa förmåga i Södertälje ja. och någon annan kanske gör ja. ännu mindre. Och vi kan bara gå över gränsen till vad heter det? Norge. Just det. De är mycket bättre, vill jag påstå, inom offentlig sektor att skala upp. Vi ska ta ett exempel. Där, där har, sist jag kollade det, det säkert sex månader var det hundra kommuner som har krokat arm och jobbar med en AI tillämpning med en virtual assistant. Ni förstår själva när hundra kommuner krokar arm. Det blir bättre, det går fortare. Och det blir billigare. va? I Sverige, så Södertälje vi först ut, nu är vi 15 kommuner tre år senare. Vår oförmåga att skala upp kostar enormt mycket pengar. Men det är ju inte förbjudet att kroka arm i Sverige. Vad jag vet. Men ja. varför inte då kommuner? Varför är vi så ovilliga eller varför går ja. var det så trökt att samarbeta? Ja. Tror du? Ja, jag tror delvis hänger ihop med den här självbilden som flera personer har pratat om att vi ska bli bäst i världen och vi var bäst i världen på 50-talet och så vidare. 1. Ja, var vi verkligen det? 2. Kan man bli verkligen bäst i världen? Jag starkt ifrågasätter det. Konsekvent av den retor retoriken mm. blir att den ena kommun efter den andra säger att ja, vi ska bli bäst mm. och det gynnar inte samskapandet. Vi har tappat fokus på varför är vi på jobbet? Hur ska vi leverera någonting som är bra för medborgare? Och när Christian berättar om det här med skolplattform det blir väldigt tydligt ändå att vi inom offentlig mm. sektor, det där är bra. Men medborgarna tyckte inte det var bra. Och det är de som ska bestämma. I Södertälje försöker vi ställa oss frågan varje dag. Vad är relevant till våra medborgare? Va? Vi vet självklart inte svaret, mm. men vi behöver bli bättre på att ställa den frågan. Och sen om man använder olika användning av IOT eller Open Data eller AI, det är Same same same. Men Tony, eh, om du, det känns som att du skulle vilja ha en liten förändring på området. <laughs> Bra summering! Ja, ja, eller hur? Eh, vi har åtta riksdagspartier här, ja, deras företrädare. Yes. Vad vill du skicka med dem? Vad är det för typ av beslut de borde ta? Och, och vad bråskar mest? Ja. Det var en lätt fråga, tack så mycket. Ingen ordning på de här svaren, men den ena är att vi behöver i Sverige ha en bättre samsyn kring vad är det här med AI och digitalisering? Bredband är inte digitalisering. Vad är det då? Det är en viktig grundinfrastruktur, mm. men det är mycket större. När lilla Södertälje kan bygga upp en infrastruktur kring IoT, kring öppna data, mm. ha flera tillämpningar i drift på AI, då kan vem som helst göra det. Det handlar inte om pengar, vill jag påstå. Det handlar om mindset. Hur ser världen ut? Mm. Det vill säga, vi behöver ha en samsyn. Vad vill vi? Hur vill vi att världen ska se ut? Hur ska vi komma dit? Du sitter ju i en kommun och menar att det här är någonting för riksdagspolitikerna att ta sig an? Det tycker jag, på nationellt nivå såklart. Och sedan tycker jag att vi behöver bli mycket bättre att ställa krav på att det levererar någonting. Krav mot vem? kommuner. Jag mm. kan bara prata för kommuner som mm. jag jobbar med detta. Jag tar ett exempel kring Open data som någon har pratat om här. Som ni vet, Sverige ligger väldigt mycket efter i detta. Det har vi pratat om i åratal. Södertälje är en av en handfull kommuner som överhuvudtaget jobbar med de här frågorna. Den kommer inte att lösa sig av sig själv om vi inte ställer krav. Mm. Och, och då måste man självklart fråga, men varför är Open data viktigt? Därför att Open data tillsammans med andra typer av data kan ge ett mervärde till medborgarna. Några exempel i Södertälje. Solitell. I Södertälje, om du är rörelsehindrad, då kan du kolla in, finns det en ledig parkeringsplats för mig just nu? Det är tillgänglighet, det är service. Mm. Nästa vecka ska vi lansera, ah, jag, jag tänker på hållbarheten, jag ska slänga de där gamla kläderna. Via Open data kan du kolla var finns de där grejerna och är de fulla mm. eller inte? Det vill säga det här med digitalisering och hållbarheten äh, hänger upp. så ställa krav äh, tror jag är en annan viktig fråga. Och omvärldsbevaka. Ni, ni vill höja kunskapsnivån låter det som. Otroligt viktigt. Mm. I, I Södertälje, äh, vår ledningsgrupp på omsorgskontoret, de har gått en AI-utbildning. Mm. Har ni det? Vi ska gå igenom I'm det sen. Om inte varför? Ja, vi ska se att det finns också fler kommuner som är duktiga Absolutely. på Absolut, Tony McCarrick, stort tack. Tack så mycket. Då ska vi uh, gå in lite på upploppet och samla fyra politiker på scenen, nämligen Linda, Maria, Helena och Per. Varsågoda. Uh, en krav som lyftes av Tony som någon annan var på, att vi måste ställa Högre krav på kommunerna. Det här är ju något som man inte riktigt gärna vill skriva på valaffischen. Men är det ändå rimligt när inte utvecklingen sker, kanske jämlikt, att vi ställer vissa krav på kommuner? Är det någon som håller med? Ja, Helena. Mm. Ja, jag tror att eh, det, det finns ju stora kommuner som Stockholm och det finns väldigt små kommuner. Eh, ja, det är orimligt att ställa samma krav. Jag tror att det är viktigt att vi har en myndighet som då eh, eh, ger rekommendationer. Vi har ju men kommunalt, har vi väl. Vi har ju kommunalt eh, självstyre mm. så man får ju välja själv. Det är tufft att ställa krav att de måste göra någonting, men att visa på best practice och var de hittar saker, hur de ska hantera molntjänster. Alltså men, det men de, de, den typen av myndigheter finns väl ändå? Vi har digitaliseringsmyndigheten. Men inte som ställer rekommendationer att de säger att det här ska du, du ny, använda. Men vill du ha ny myndighet? Nej, absolut Nej, inte. Absolut det, är inte, inte. Det, Johan, Nej. det är inte det utan. Rekommendationer. Eh, man måste per. hjälpa de små kommunerna. Ja, per, vad säger du? Men där har vi ju SKR som skulle kunna ta på sig en ledartröja i de här frågorna och, och, och driva de här frågorna mot kommunerna och stötta kommunerna i den här. Det här men det retet. gör de redan? Ja, men det kanske behövs mer eftersom det finns, fortfarande finns brister på de här områdena inom kommunerna. Okej, okay, myndigheter. Vad säger du Maria? Alltså, jag, jag tror att man... Vi måste höja kompetensen inom offentlig sektor och då kanske vi måste ställa krav på en viss typ av utbildning för alla och att det finns ett stöd att få. Så att jag tror inte att vi kommer någon vart annars om man inte börjar ställa krav. För att det, och det, vi ligger ju långt efter redan nu som det är och vi har stora utmaningar inom både den kommunala sektorn när det gäller finansiering och kvaliteten i, liksom i välfärden. Så att det bråskar lite och jag tror att det går att få alltså, ja. Man kanske inte ska lagstifta om det, men jag, jag, jag tror faktiskt att vi skulle behöva ställa högre krav. Men om man ska själva. ställa krav utan lagstiftning, hur går det till? Jag hoppas ju att det finns en vilja till innovation och uh, utveckling i kommunerna att man, problemet är att man inte riktigt vet var man ska börja och att man inte har rätt kompetens. Och börjar man rulla ut uh, kompetens, alltså obligatoriska utbildningar så, så kommer man att vara mm med på tåget och var tacksamma för, för det. För idag är det väldigt olika hur det ser ut. Vi hörde Tony beskriva Södertälje och det finns några till som ligger väldigt offensiva i stort och smått. Vissa regioner samarbetar, vissa gör det inte alls. För medborgaren blir det något av ett lotteri. Bor jag i en kommun, eller region som, som har, faktiskt har en hållbar digital utveckling som är kanske också ekonomiskt inte kostar allt för mycket att drifta? Är det en bra ordning Linda? Det ser otroligt olika ut. Nej, alltså så här, jag tycker lite balt att jag får så här en pushnotis när mitt barn checkas ut och in från, från skolan och fritar. Det är så kul när min man hämtar mitt barn. Jag är i Stockholm. Det, det är någon slags... Så här, då har man någon slags kommunikation med familjen. Man är med fast, fast man liksom inte är med. Det, det är väl en kul grej. Har ni någon gång försökt förnya ett recept i Region Östergötland? Alltså gör inte det, för du måste själv liksom så här logga in. Alltså det, det är 700 olika sidor. Men det så här då? Nej, så vad vill och det är du det göra? här som är problem med liksom förvaltnings-Sverige. Å ena sidan älskar jag Axel Oxenstierna som jag i statsvetor absolut inte vill ha politiker som är liksom inne och tar politiska beslut på det sättet. Å andra sidan måste vi ha en politisk styrning där Sverige inte ser så brutalt oliket. Så vad vill du göra? Jag vi skapa ett jämlikt Sverige okay. där, där vi har goda ekonomiska förutsättningar, jämlika förutsättningar där det inte spelar någon roll om du bor i Region Östergötland och liksom inte kan förnya ditt recept eller här i Stockholm där ni har akutmottagningar överallt som ändå inte fungerar. Alltså det, det är liksom, Vi har ett Sverige som dras isär oavsett vilket område som det handlar om. Men om, om och det handlar det är ett stort om det här problem. området då, om vi stannar lite där. Ser du ett behov att, att politiskt göra någonting åt att det är väldigt olika utvecklingar eller hur samhällsservice digitaliseras och moderniseras. Om jag ska vara helt ärlig, så tror jag att den här frågan är oerhört svårt när vi samtidigt har liksom undersköterskor som går på knäna. Alltså det är jättesvårt som politiker att ha en hemtjänst som inte fungerar och våra liksom gamla mammor och sånt får liksom inte den servicen som behövs, och samtidigt säga, vi ska bygga den här vårdappen Mm. Alltså, det är, det, något det, annat är mm. det det för mycket, särskilt i en valrörelse. Vad säger du Per, när, apropå de här skillnaderna, eh, är det, det, är liksom följden av vår, det, av vår decentralisering, det blir lite olika, Lindesberg är det sådär och Södertälje är det sådär, det får man leva med? Jag har varit väldigt inspirerad av, av, av Tony. Var ja, jag skulle direkt vilja rekommendera våra ledande tjänstemän hemma i kommunen att åka och prata med Tony några timmar. Det skulle nog vara jätteintressant, för jag tror att man har kommit väldigt olika långt i de här frågorna. Sen har ju vi nyligen gått ut med att vi vill på sikt att man tar större statligt ansvar för sjukvården, eventuellt på sikt. Lång sikt framåt flyttade in den under staten för att få just den jämlikare. För idag är det så stora skillnader. Det, det Linda är inne på, det är ju i högsta grad relevant. Det är svårt och man kanske tycker vissa delar av vården inte fungerar. Men kan det vara så att i digitaliseringen så kan det också ligga lösningar? Sen är det den pedagogiska uppgiften, men ni är så bra pedagoger, klarar ni? Vad tror du om det Maria? Att det här, apropå satsas ur en kris, att, att utveckla något som löser problemen idag? Jag tror att jag, jag tror väldigt, väldigt mycket ligger i kompetenshöjning. Alltså vi måste ha ett ordentligt liksom, lyft när det gäller kompetens kring hur se, alltså, vad, vad är vårt nuläge? Titta ut över världen. Vad finns det för andra lösningar? Och, och också titta på det som många kommunpolitiker och kommunala tjänstemän idag upplever som de stora utmaningarna. Koppla det till att det här kan vara med en, en möjlig lösning. Det är en viktig, ett viktigt första steg. för Om man ser möjligheterna och ser att det här är alla de, alltså en, del, inte alla, men en del av de stora utmaningar man står inför här finns, det en möjlig, här finns det möjliga vägar framåt att hitta lösningar. Eh, sen får man, jag tycker DIGG är en väldigt bra myndighet som skulle kunna ha ett ansvar för den här kompetenshöjningen, men också samordning tillsammans med, med SKR. Men det behövs ett, ett nationellt ledarskap och jag kan ju tycka att det är synd att, det är att man har en, en digitaliseringsministerfunktionen blandas ihop med andra, att inte det inte är en egen, att man inte har det som ett helt separat uppdrag att bara fokusera på de frågorna. För Men kompetenshöjning om man förstår rätt, någon slags obligatorisk kompetenshöjning som skulle kunna rullas ut. Vad säger du om det Helena? Ja, det tycker jag är viktigt att man, måste, bra få upp, att man måste få upp kompetensen mm. hos många. Men jag tror en av de stora problemen är att när vi tittar på de eller digitala systemen som man inför så, så är det ju ofta som politiker är det svårt att sätta sig in. Man köper ett färdigt system istället för att man utvecklar systemet tillsammans med undersköterskan. Man går och tittar. Hur ser din situation ut? Vad är det för grejer du behöver hjälp med? Och då ser man alla de här 50 systemen som, som sjuksköterskor måste gå in i på en dag. Och hur ska det där bli verklighet då? Då du måste, ja, då måste Till exempel att man, att man polar resurser och, tar, och, liksom, och gö, gör, utvecklar system tillsammans där man verkligen intervjuar de som ska använda systemen. Och sen när man, när man inför systemen så måste man ju också ändra processerna. Man kan ju inte ha de gamla processerna och införa ett nytt system. Plus att man måste följa upp när man inför det. Alltså blir det ju inget lyckat system. Ja, men det här med kompetenshöjningen är ju så extremt viktigt i de här fallen. Jag tror man glömmer bort det. Jag skulle vilja dra ett exempel från min kommun när man digitaliserade äh, tidklockan. Eh, då fanns det faktiskt personal som inte kunde logga in på datorn, som kunde inte stämpla in. Man börjar i fel ände då man måste se till att kunskapen finns att hantera de nya verktygen som man presenterar. Men har du med Maria, för Maria att det är för låg kunskap ja. ute i kommuner och regioner. Jag, jag sätter i supporttelefonen på våran kommun. Så en obligatorisk kompetenshöjning skulle ja. du hålla med om? En rejäl sådan. Vad säger du om det, Linda? Alltså, jag tänker att eh, ska vi göra allt detta så måste ju målet vara att det ska fungera smidigare, inte att läkaren ska klicka i hur många kryss mm. som helst och att inte att personal ska ju inte försvinna, men att vi faktiskt kan jobba mindre och smartare, att vi inte behöver sitta och ha 10 timmars arbetsdag eller 8 timmars arbetsdag, utan vi faktiskt får en funktion i Sverige där vi jobbar mindre timmar, men gör lika mycket arbete. Om jag nu ska vara visionär, jag som var så himla negativ i början om AI och sådär, alltså, det måste väl ändå vara målet när vi gör de här lösningarna, att vi jobbar smartare, vi jobbar färre timmar och kvaliteten höjs. Det är, det är, liksom, det är ju det första, första steget till sex timmars arbetsdag. Och hur ska det är så det detta gå till då, och vad är det man på, på nationell nivå kan göra? Alltså, det är så himla tur att det inte är jag, som ska utveckla det här, äh, utan att det finns kompetens att göra det. Nej, men då tror jag också att myndigheter måste få vara mer innovativa, att äh, myndigheter får kosta, att vi kan anställa personal, som får utveckla, misslyckas och eh, faktiskt ha medborgaren i centrum. Att se till att saker och ting. Nu börjar det låta som nationell politik. Direktiv ja. till myndigheterna kanske behöver ses över. Ja, absolut. du, du kan, Maria håller ja, det... med? Ja men Det som jag säger återigen, det här med den frustration som vi har mött i Almedalen på flera ställen på flera seminarier, just det här med att var är liksom det nationella ledarskapet? Det handlar om hur man, hur, hur man ger direktiv till myndigheter, statliga verk och annat. Att, hur, att, att de här frågorna måste upp på agendan. och sen tror jag, så jag vi behöver alla det. det även vi som sitter i riksdagen skulle behöva ett ordentligt kompetenslyft. Det har gjorts en del eh, insatser på det området, men det oftast är det vi som är mest entusiastiska som dyker upp. på de, de tillfällen. Och Det kanske är så att vi ska ha någon form av obligatorisk utbildning också så att vi eh, förstår möjligheterna framförallt. Vi ska inte kunna alla detaljer. Eh, men det, det är verkligen... Och det, tyvärr så blir det ju ofta... Så skolplattformen i Stockholm är inte det enda exemplet på det där det blir fel och där brister på kompetens hos den som beställer eh, och, och liksom, det här med rädslan för att ifrågasätta det man kommer ifrån på, på, på it-avdelningen. Jag själv var med om det där när jag satt i Sollentuna. Det kommer liksom powerpoint-bilder med massa komplicerade ord och man har väldigt svårt som politiker då om man inte har detaljkunskapen att ifrågasätta. Blir det här verkligen det vi behöver ute i verksamheten? Väldigt sällan så blir det ju det. Och så att det, det känns som att det är också potentiellt mycket pengar att spara om man faktiskt vet vad man upphandlar och, man, och vilken typ av service det ska eh, leda till. En fråga som jag ställde inledningsvis där du inte hör med tror jag, Per, det handlar ju lite grann om kompetensbristen i Sverige och det här är ju nu slåss länder globalt om att hitta rätt AI kunskap eller AI kompetens till exempel. Eh, hur var det? Tror du att Sverige klarar sig på egen hand med egen kompetens eller behöver vi kompetens utifrån? Men svarar jag på den så svarar jag fel. Ja, jag menar, så, nej, vi klarar oss inte idag. Det är absolut Ska det påverka migrationslagstiftningen? Det migrationslagstiftningen att du inte höll med riktigt. Nej, men det är klart att de, de behoven vi har i Sverige, det ska man kunna komma hit och jobba med dem med de arbetsuppgifterna. Men är det alltså, rent generellt så måste göra göras en prövning och se om vi har de behoven i landet. Mm. Vad säger ni andra? Är det här någonting, apropå beslut man kanske kan ta som kanske inte heller kostar så mycket pengar, ändra migrationslagstiftningen så att Sverige får den kompetens som mycket av industrin skriker efter. Vad säger Maria? Ja, men alltså Vi har ju de här kompetensutvisningarna som är där människor som har kommit hit och som har jobbar i just inom it-sektorn och, och, och utvisas på grund av små fel. Där behöver vi liksom se över det. Blev det lite problem med, arbets, med arbetskraftsinvandringen, att det, det utnyttjades på fel sätt och människor kom hit eh, som kanske dels utnyttjades av, av arbetsgivare och dessutom Eh, kanske inte liksom, hade den liksom, extra kompetens som vi behöver. Men så att, absolut, man behöver se över det så att vi. Det finns möjlighet att komma hit, eh, kanske till och med bosätta sig här permanent och jobba med de här frågorna. Vad säger du, Linda? Nej, men det finns ju väldigt, väldigt, väldigt mycket som måste göras, eh, förändras i migrationslagstiftningarna. Men vi tar just eh. den här frågan för att inte försvinna över hela fältet. Så behöver även det ändras, men också ha med perspektivet att människor utnyttjas också. Det är lönedumpningar, det är alltså fruktansvärda arbetsvillkor där man låses in och liksom slavliknande förhållandena. Absolut. Och det bara... handlar förhoppningsvis mm. inte den här högre kompetensen det är inte i branschen. I och för sig. Säg alltså, inte det du. Mm. Eh, nej, men alltså, att se hela hela skiftet som jag finns. Jag vill här, höra med Helena. Tycker du också att migrationslagstiftningen gäller den här typen av kompetens? Absolut. Måste... Det är en förutsättning för att vi ska kunna fortsätta. Vi kommer inte kunna utbilda alla, den, alla. Ska vi bli ett av de bästa länderna på digitalisering så har vi inte till och med kompetens i landet. Vi kommer inte kunna utbilda oss till det. Vi måste få Fler jag stoppar det där. Ni ska få komma tillbaka och svara på frågor från publiken. Men tack så länge! Ni märker att det kommer bli många gemensamma motioner i höst i riksdagen. Lovande! Så välkommen tillbaka Emma, Lisa, Marie, Dennis och Alireza. Jag tror jag fortsätter lite på samma spår som Tony gav oss inspiration kring. Att det är lite av ett lotteri om man bor i en kommun som driver en hållbar både liksom socialdemokratisk och ekonomisk digital utveckling. Eh, är det okej? Okay? Vad säger du Lisa-Marie? Nej, eh, det är inte okej, okay. men det är ju ganska många saker som ser ganska olika ut beroende på eh, vart man bor. Eh, samtidigt så vill vi ju ha det här självbestämmandet också. Jag ska inte säga här liksom, att nu ska vi slopa alla kommuners rätt liksom, att, att skapa och utveckla. Men jag tror generellt, alltså oavsett eh, nivå, för du frågade mig tidigare om det här med det arbetssätt, och även där finns det en osäkerhet. Hur jobbar man med digitaliseringsfrågor? Jag tänker bara inför idag, hur många områden det här sträcker sig inom. Eh, så kompetensen behövs så brett. Mm. Eh, men jag tänker vi har gjort det mycket med klimatfrågan, att ha det perspektivet eller jämställdhetsperspektivet. Vi behöver ha också orka med ett digitaliseringsperspektiv. Vi måste orka med det. Vad säger du då, Emma? Ska, vi liksom hoppas att, ska man hoppas att man bor i en, i en bra kommun eller region? eller Vill du göra något åt de här skillnaderna rent politiskt? Men det svåra är ju hur, hur man ska då formulera sådana krav eller hur man ska formulera den typen av Eh, centralisering men som kan det man handlar om. Och säga, kan man hjälpa kommuner och regioner? Kan man ja, det... hjälpa till med någon slags standard som går att bygga på? Det behöver inte vara fastlåst i ett system, men så att man hjälper dem till en rimlig start för det, är där jag tänk, och det är där jag tänker att ett nationellt ledarskap inom digitalisering kan vara väldigt viktigt för att visa kommunerna och för att hjälpa kommunerna. Och där behöver vi både liksom regeringens medverkan, men vi behöver SKRs medverkan. Och jag tänker att för risken om man centraliserar och, och verkligen pekar med hela handen uppifrån, det är ju då att, att man tar bort innovationskraften. Och det som finns, liksom, som Eller, så, du var inne på det här spåret ganska kraftfullt. Vad säger de där? det? Det finns en risk att man pekar med hela handen och innovationskraften dör. Nej, jag ser inte det problemet alls, utan um, så här lejonparten av Sveriges kommuner är väldigt små och och vi kommer ju på dagligdags, det är det som är vår uppgift som lagstiftare, så kommer vi med diverse lagar och förordningar som, som styr samhällsutvecklingen i de kommunerna. Nu är det ju som så att de här kommunerna de har ju färre personer och slå ut de här kostnaderna på och här kostnaderna som vi jämt och ständigt kommer med. Och Kommunerna brottas också med, eh, med liksom den demografiska utvecklingen, hur de ska hantera sina åtaganden framöver. Bara så att säga de närmaste åren saknas ett 13 skattekronor i den kommunala sektorn. Så att ska vi gå in och få ordning på det här, då behöver staten in och styra och vissa systemfrågor. Det kan ju staten ta ansvar för. Det är inte någon annans ansvar. Och bara ett kort vårt exempel ansvar. på en typ av systemfråga där du tycker staten kan gå in. Till exempel um, gemensamt journalsystem, till exempel i arbetsmarknadspolitiken att AF öppnar upp sina system så att leverantörer, kommuner och andra berörda kan jobba i samma system. istället oh, right. för Dennis, vad säger du? Nu har vi lite olika syn på hur man ska styra med hela handen eller försöka inspirera till förändring. Vad säger Nej, du? Men det, det är klart att det finns. Man kan göra det på många olika sätt, allt från höger till vänster som man nämner här. Men för mig är det viktigt, alltså, det spelar ingen roll vilket journalsystem man har köpt, bara de kan prata med varandra. Och där kommer näringslivet tillsammans med kommunerna eller regioner eller offentliga sektorn kunna hitta lösningar. Det behöver alltså... Jag har ju Mac idag men då kan inte jag använda Windows till någonting annat. Menar alltså, du att kommuner, regioner och näringsliv de, de löser ja, det här vi problemet? Måste, vi måste ju ge, säga att de här journalerna måste prata med varandra. Det här är ju pengar som regeringen eller riksdagen kan satsa på att vi utvecklar de här systemet. Det finns ju lösningar inte bara i Sverige. Det kanske går att hitta innovationer inom det. Det är ju de här visionerna vi pratar om det ska kunna hända de här sakerna. Och samma sak på, ja, med plattformarna på olika mm. sätt. Liksom. Varför skulle inte Sverige kunna bygga en plattform som är för all för hela världen där man skulle kunna prata med journaler, inte bara i Sverige utan även sig. när man åker till Spanien och blir sjuk där. Men en fråga då, om man går tillbaka till skillnaderna som vi ser idag, om man vill ha en jämlik utveckling mm. eh, i skolan, i vården eller transportsektorn, vad du vill. Det ser olika ut i olika kommuner och regioner. Är det någonting som du vill göra något åt politiskt? Ja, absolut. Och vad vill och du göra? Där, där är det ju, som man nämns flera gånger, att en del av den nationella politiken där vi behöver till exempel satsa pengar och kunskap. En del är att man diskuterade med SKR hur hjälper man till. Oh, Men Första en då. av de sakerna som jag har märkt är otroligt stor skillnad och det Per nämnde ju från den kommunen han kom i Lindesberg mm. är ju också vem är det som jobbar på IT avdelningen eller är mm. politiker eller är chef. Det är jättestor skillnad hur man har byggt ut bredbandet eller hur ser det ut journalerna. Den som brinner för det, för jag kan ta ett exempel som är från... Nej, för... jag, vill, nej ja. jag vill veta vad du, om de här skillnaderna ser ut så här, av mm. de skäl du anger. Ja. anger. Vill du göra någonting åt det här politiskt på nationell nivå? Absolut. Och vad är det du vill göra ja, konkret? En av de sakerna i till exempel det jag nämnde i början, att man skulle kunna dela data för att kunna se skillnader. Där kommer innovationerna. Där skulle vi nationellt kunna ge pengar till digi om man nu ska ta exempel hela vägen så att säga för att så småningom det ska komma till SKR och de här. Okay. lisa Marie. Nej, Men Förutom det här med, med standarder och för att möjliggöra interoperabilitet mellan system och så vidare så tror jag också upphandlingsfrågan. Sverige är ju också typ sämst på innovationspartnerskap och innovationsupphandlingar. Det här stödet från Upphandlingsmyndigheten att hjälpa till, för det här är ju ett samskapande mellan det offentliga och privata som också behöver gå fort. Och hur gör man det här utan att man exkluderar någon i slutändan? För man har jobbat tillsammans länge. Här skulle också man från nationellt håll kunna stötta upp så man vet hur man kan jobba med det här. En slags kunskapshöjning pratar du om här. Ja. Mm. Emma? Jo men absolut, eh, kunskapshöjning kan man komma både från statligt håll men också från, eh, från samverkansorgan som SKR till exempel. Eh, och jag tänker att man ändå ska se en potential i samverkan mellan kommuner och regioner i de här frågorna. Och det, jag menar så arbetar kommuner och regioner idag i många olika frågor men jag, men där man tog, är för små. Nu tog du var inne på att det sker väldigt liten utsträckning om man jämför till exempel med Norge. 100 kommuner samarbetar för att hitta bästa lösningar. Här var det ett femtontal kanske. Det verkar inte vara någon superentusiasm. Nej, men och då kommer vi tillbaka till det här med kompetensen och att möj möjligheten att efterfråga det här. Ehm, och jag, jag tror att det blir bättre om vi då kan få det där engagemanget, det där drivet och den kompetenshöjningen underifrån än om vi ska tvinga på Eh, någon typ av system uppifrån som man kanske ändå inte då vill ha. Det förra gänget här var lite inne på en obligatorisk kompetenshöjning. Vad säger du de om det? Jo, men alltså en, en, någon form av obligatorisk kompetenshöjning, det inom politiken till exempel. Det, det tycker jag, mm. jag väl det låter bra. Är väldigt Alla resa, Vad säger du de om det då? En obligatorisk kompetenshöjning? Ja, Jag undrar verkligen vad det betyder. Jag har ju varit förvaltningschef i kommunal förvaltning. När jag hör ordet samverkan, då ryser jag verkligen. Alltså jag anar inte hur många samverkansmöten som jag har suttit i inom diverse områden. Så att Någonstans så behöver man ibland faktiskt säga att det är inte är någon annans ansvar. utan Det är vårt gemensamma ansvar nationellt sett också när det kommer till vissa systemfrågor. Gå in och säga så här ska det vara och här är pengarna för det. Istället för att skjuta fram det och, och så hoppas Vad på det säger bästa. Det, är, det, är det här Centerpartiets officiella politik, alltså att centralisera inom AI? Inom, det äh, handlar det, inte om det centralisering. centralisering. Det handlar om ordning och reda när det kommer ett sy systemfrågor. Det har ingenting att göra med det kommunala själv självbestämmandet och vi kan ta en särskild debatt om det. Mm. Okej, okay. eh, kan jag stanna kvar och fortsätta. Ja, varsågod Jag vill bara säga att det finns också en, en rädsla inom det offentliga, alltså från tjänstemän mm. att faktiskt våga misslyckas. Och en gång i tiden var vi ju bäst på att kunna faktiskt våga misslyckas. Idag misslyckas man, då står ju allting i alla tidningar, allt möjligt. Varför har man använt offentliga pengar för att misslyckas med det här? Så man är ju faktiskt livrädd att göra fel, från tjänstemän till politiker. Och det tror jag hindrar oss också att fortsätta vidare. Så det är medias fel? Nej, det kan Nej, jag inte påstå. Ut, utan jag, jag känner att jag själv vill ju förstås inte misslyckas med de beslut men, och annat. Men det kanske hittar. handlar lite om att berätta att vi ska göra det här för att se om det funkar eller inte. Alltså, finns det något sätt att komma runt det här Lisa-Maria? Vi ska göra nu en test. Mm. Ja, och det görs ju massa tester. Alltså så här, det, får, det händer massa saker. Det finns massa testbäddar. Det är, Region Västra Götaland gör massa fantastiska saker. Det finns en dataverkstad nu, projekt som pågår med några kommuner och regioner. Det händer ju massor. Men det är precis som Tony säger, hur skalar vi upp det här mm. betydligt snabbare? Och då handlar det om hur, hur får vi göra med uppskalningen. Jag vet Sundsvalls kommun, där, där jag kommer ifrån, där har man gått ihop med Ånge kommun nu, som är en mindre kommun, där man vill liksom lägga över det här med IT och digitaliseringsutvecklingen till Sundsvalls kommun. Det här är liksom först i Sverige att testa den här typen av samarbete mellan kommuner. Superspännande. Men då hoppas fler kan lära och se vad, vad får vi göra. Men känner du att det här ändå kommer lösa sig av den innovationskraft som finns? Eller Nej. apropå alla resa verkar vilja gå längs med det här bordet, så här, nu får vi styra upp det här? Ja, men jag, jag undrar ju vad han ska styra alltså, så här, det, det är för stort, sett liksom, krav. Ja, men vilka krav? Så sa man ju omställning också, den fick jag igenom. Jag vet ju från min egen kommun, när vi skulle bygga ut vattenledningar, 12 kommuner var ihop, till slut var det bara fyra, för man skrev i tidningar till exempel att det här kommer att kosta den här kommunen två miljarder, var tar ni pengarna ifrån? Så det finns ju hela tiden det här rädsla att man gör fel. Och Jag vet jag lyssnar på någon blogg som man säger i Kanada där, där kollar man chefer utifrån när man har lönesamtal, inte bara vad man har gjort men också har man faktiskt vågat fatta beslut som kanske man inte hade gjort annars. Och Det är det jag skulle vilja också skapa, jag faktiskt att våga också misslyckas. Jag tänkte runda av lite grann det här samtalet med frågan om tidsaspekten för många som jobbar med de här frågorna menar på att det är lite bråttom. Det är lite momentum här. Dels så finns det utmaningar inom flera samhällsområden, men Sverige riskerar att bli ännu mer omsprungen. Eh, Företagskonkurrenskraft från global marknad. Ni kan ta lite vad ni vill. Eh, Emma, ser du att det finns en brådska i de här frågorna? Här måste det liksom ske saker med ett visst tempo. Ja, jag ser en broska, men jag, jag blir ändå lite rädd när man verkligen efterfrågar de här Alexander huggen och att man ska peka med hela handen och helt plötsligt står vi med en nationell upphandling av ett journalsystem som havererar och frågan är blir det bättre för det? Alltså, allting blir inte bättre bara för att man centraliserar och för över det till staten. Och det, ju, det finns ju en anledning till varför vi har kommuner idag inom ett antal olika områden. Mm. Så att ja, absolut en broska, absolut behov av ledarskap och kompetenshöjning. Eh, och eh, att se över eh, vad man behöver göra på lagstiftningsområdet. Men jag tror inte på det här att vi kommer att få ett, ett stort Alexanderhug för, för digitalisering. lisa vad säger du? Nej, men det är bråttom. Jag tror det var Estlands president som sa det, att det handlar om förtroendet för medborgarna, att tilliten från medborgarna till staten eller till myndigheterna kommer att minska om vi inte hänger, hänger med. Och det är ju väldigt, väldigt allvarligt. Tycker du att man ser på nationell polisnivå den här, den här, den här sense of urgency, att det är bråttom? Återspeglas det i politiken? Nej, nej jag, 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 jag tycker snarare att man tycker att digitaliseringen pressar på, och det skapar inget värde, om jag nu ska vara liksom självkritisk. Det är snarare så här, hur kan vi hålla tillbaka lite grann? Eh, och jag tror att det är för att det, det blir så stort eh, och, och komplext. Men jag skulle säga att det som är brådskande, det är egentligen det SKR brukar lyfta mycket, den demografiska utvecklingen. Vi har inte tillräckligt med händer, vi pratar om sex timmars arbetsdag, vi har inte tillräckligt med människor. Men jag undrar, så här, hur gör vi med digitaliseringen för att kunna gör att händerna räcker till. Den frågan är ganska obesvarad. Alireza, hur bråttom är det? Som centerpartist hänger inte jag på Södermalm utan jag har varit i samtliga 21 regioner och samtliga 29 riksdagsvalskretsar i Sverige under den här mandatperioden. Och den bild som, som skickas är ju att, att det finns en uppgivenhet och en kli, klyvning av vårt vackra land. Eh, människor känner att, att tilliten till staten och till våra demokratiska institutioner har urholkats, givet också att avstånden är så, så många. Så att ibland så behöver man också inte ha fluffiga ord om politiskt ledarskap, utan ibland får man också Kavla upp ärmarna och se till att, att man faktiskt levererar resultat. För att lejonparten av Sveriges kommuner, de har långt andra bekymmer. De i Pajala har problem med räddningstjänsten nu när Vattenfall drar undan finansieringen. Det är den typen av problem de brottas med. Så därför behöver staten kliva in? Mm. Ja, inte... Mm. Dennis? Ja, men jag, jag tycker också att det behövs eh, förstås gasas ytterligare just utifrån innovation och att Sverige ska vara ledande land. Det håller jag med fullständigt. Men det har också hänt saker i våra omvärld där vi behöver eftertanke och klokhet i de här frågorna. Det är ju liksom uppmaning till alla som sitter här också att ge oss stöd och hjälp att fatta. Det är kanske är AI som kommer ge oss politiker stöd och hjälp för det både pandemin och kriget i Ukraina har lärt oss är ju ändå att vi behöver fundera på allt mer och mer på säkerhet som vi efter Berlinmurens fall i stort sett strök. Liksom. Så helt okay. plötsligt gör vi det. Hörni, ni får backa lite, ge lite plats. Jag vill välkomna upp våra övriga gäster här ikväll. För nu är det dags för er politiker att kanske bidra och, och inte minst komma med lite spännande frågor. För det öppnar vi upp nu och vi har mikrofoner att, som kan cirkulera. Har vi någon frågeställare? Ja, det har vi flera stycken. Då kommer du springande ja, här. Säg gärna vad ni heter och om ni kommer från någon särskilt ställe och om frågan är riktad till något särskilt parti. Varsågod. Yes. Tack så mycket och tack för en väldigt spänstig debatt. Marcus Bylln jag. jag. är IT-direktör på Region Gävleborg, också i styrelsen på PTS och på Lantmäteriet. Jag har vad ska jag säga? Med tilltagande förvåning kanske hört ett antal saker som återkommer. Det handlar till exempel om krav på Alexanderhugg, gemensamt journalsystem för alla kärnregioner. regioner. Krav på kompetens i kommunal förvaltning, krav på kompetens i befolkningen i övrigt. Men som, som invånare och väljare, vilka krav kan jag rimligtvis ställa på förtroendevalda i riksdag, region och kommun när det gäller digital kompetens? Och den frågan är ställd till er allihopa. Oj då, vilka krav? Maria, vill du börja? Ja, men jag tycker jag sa ju det, att det, det tidigare att vi har. Det har varit äh, olika typer av utbildningar för oss politiker, men då är det vi som är de stora entusiasterna på i det här området som kommer. Så att jag tycker absolut att man ska kunna ställa krav på att den, vår kompetens är betydligt högre än vad den är faktiskt det är idag. Någon som tycker är annorlunda eller vill komplettera? Så jag tänker så här, um, kraven som jag tycker att en väljare ska ställa på sina förtroendevalda är att, att vi förstår sambanden och komplexiteten i de frågeställningar som vi är satta att förvalta. Det är, att, att jag inte klarar av att hantera Tinder, det, det, det är en annan, annan fråga, men att jag måste ju förstå hur arbetskraftsinvandringsfrågan påverkar så att säga, kompetensförsörjningen, som faciliterar så att säga, teknikutvecklingen, det är min kärnuppgift. Ja, jo, men, En av de sakerna som absolut jag nämnde också för, det är ju att digitaliseringsfrågorna ligger i trafikutskottet, men sträcker sig över hela riksdagen. Så min grupp har ju till exempel dragit igång ett digitaliseringsnätverk för alla socialdemokrater i alla utskott, så att vi ska lära oss gemensamt och vi bjuder alltid folk till oss, för att diskutera om det är olika frågor som dyker upp. Så Vilka krav kan man ställa? Krav är ju förstås att vi ska förstå komplexiteten av mm. frågor, inte bara utifrån att jag sitter i trafikutskottet, även den som sitter i, i finansutskottet eller någon annan utskott. Okej, okay, någon som har en helt annat svar på vilka krav man ska ställa? Nej, då tar vi nästa fråga. Vill du fortsätta? Eller? Tack för bra svar. Och när det gäller komplexiteten så jag, jag uppskattar jag svaren. Men om jag får vända på frågan och ställa så här. Då. Tycker ni att ni behärskar komplexiteten i de digitala frågorna på samma sätt som ni gör när vi pratar om budgetfrågor och ekonomi? Alltså, ni ska se kön till riksdagens IT-center mm. service. Nu skulle vi skulle se vad som hände när vi skulle byta från Telia till Tele2. Tre olika SIM-kort, tre olika enheter. Jag gick inte att få tag på en riksdagsledamot under flera timmar. Det var det underbart. Det känns som att det eh. behövs lite mer kompetens, Markus, jag, det, jag... Det... Jag, jag, själv. att ja, det nej. Men, nej, och det gör jag inte för jag, jag klarar av det här ganska bra. Jag vill bara visa på att det, fin det saknas kompetens, och det kan ju inte sticka under stora Jag tror ni har överens med. där. Nej. Nästa frågeställare, varsågod. Hej, eh, mitt namn är Jakob Dexe, jag är forskare. Eh, ni har varit inne på det här lite grann, men det, här en liten, det blev en liten metafråga detta. Eh, vi har ju tidigare pratat om att Sverige halkar efter internationella rankningar när det kommer till digitalisering, eh, och diskuterat vad politiken bör göra åt detta. Eh, och det utskott som oftast hanterar digitaliseringsfrågorna, som Dennis nyss nämnde, är ju oftast trafikutskottet. En majoritet av er som står på scen är ledamöter i trafikutskottet. Nästan alla digitaliseringstalespersoner. Eh, ja. Fyra av fyra då. Mm. Fy fyr fyr fyra av åtta! Ja, vi har en ganska då. bra blandning. just klar, eh, Men, men eh, en majoritet av ta talespersonerna i partier har varit ifrån trafikutskottet de senaste åren. Så den frågan som jag tänkte ställa, är det så att IT-politik i Sverige är felorganiserad? Borde den organiseras annorlunda i riksdagen? Intressant fråga, Helena. Det, precis den frågan. Jag kom in för fyra år sedan och jag har jobbat med IT och sådana saker innan och jag blev helt förbluffad över hur Dels riksdagen är organiserad, för även om vi har digitaliseringsfrågor så, så fort det handlar om ett fackområde så går den över till till exempel näring eller juridik eller vad det nu kan vara. Dessutom, allt som kostar pengar ligger i finansutskottet, så det är helt omöjligt. Vi har ju inte mycket frågor i, i trafikutskottet. Uh, för att mm. få ett, ett, uh, alltså ett, ett helhetsgrepp på digitaliseringsfrågan. Jag tror mm. faktiskt att det är en av de stora orsakerna varför det inte händer någonting. Det är upp till partierna att, att liksom driva det tvärs. Det finns inga strukturer som hjälper till sagt, som att Maria. driva mm. digitaliseringen. Nej, om, om man tänker den digitala transformationen. En jag brukar prata om lasangen andra hamburgaren, en del sandwich så där så tänker jag att där kanske det är en, borde det vara en olika uppdelning, att den digitala hårda infrastrukturen med bredbandsfrågor, ja, men det är infrastruktur, sen har vi mer den här mjuka infrastrukturen, och där kommer vi in med AI, olika nya tekniker, och arbetssätt och juridik, det kanske ska ligga någon annanstans, och sen hela det här med, med smarta produkter och tjänster, det är kanske är näringsutskottet, mm. så jag tror att vi behöver liksom dela upp mm. digitaliseringen. Mm. Men frågan är ju vilket utskott det skulle ligga under i så fall. Eller ska det vara ett eget utskott? Ja, mitt stora problem som miljöpartist, och det jag vet jag att mina kollegor i de andra utskotten också har, det är att är man från ett stort parti som Socialdemokraterna eller Moderaterna, då har man en person per trafikslag och sen har man en digitaliseringspolitisk person. Jag ska vara allt i Jag har enskilda vägar till sjöfart, till flyg, ja, inte flyg just, men för det verkar som att lite, om, lite omstrukturering kanske kan vara på sin plats, eller skaka på huvudet? Nej. Alltså jag Aj, tycker nej. att vi har en jättebra ordning. Alltså jobbar jag med arbetsmarknadsfrågor och har grottat ner med Arbetsförmedlingen och varför den myndigheten inte fungerar, då vill inte jag ha någon vårdpolitiker som kommer och ger mig instruktioner om varför den myndigheten inte funkar. För att det är där jag sitter med min expertis så att, att så klumpa ihop digitaliseringsfrågor och, och, och säga att det är en, nej, jag tror inte. Det kanske ska spridas på alla utskott. Ja. Mm. Vad säger du Dennis? Nej, men, alltså, det var därför det var det jag nämnde tidigare, liksom, att vi har ju sett ingen år var ska man i så fall sätta den någonstans? Jag tycker att det är bra att det är samlat. Men däremot därför skapade vi det här nätverket inom vårt parti i alla fall för att kunna förutse vad som ska hända i de olika utskott. Så att jag säger de som sitter i finansutskottet, det här är ju frågan som vi har pratat om. Vi har ju fråga i KU, det här med kommunernas, ja, övergränser med kommunerna, det är KU som fattar beslut om det. Det var ju mig och de andra i, i vår nätverk där vi diskuterar hur ska vi få det här frågan igenom i riksdagen. Okay, tack. Vi tar mm. nästa fråga. Louise Kallenberg heter jag. Jag har haft ett uppdrag för SKR tidigare med digital förnyelse. Idag så driver jag bland annat tankesmedjan Bättre delat som försöker väcka de här frågorna för att just hjälpa både kommuner, regioner men också politiker att ta greppet. Men en sak som vi har stött på där är ju precis det som ni är inne på. Hur kan vi åstadkomma mer? Hur kan vi ta ledartröja och hur kan vi göra någonting bra tillsammans? Och då finns det ett konkret förslag här. Hur vore det med en överenskommelse i riksdag tillsammans med kommuner och regioner, men också med akademi och fackförbund där man just tar steg och årligen återkommer till vilka prioriteringar man vill göra och hur man har lyckats med det för att kunna ta Sverige in i det nya digitala hållbara samhället. Hur vore det? Hur vore det Maria? Det har ju förekommit, alltså på skolans område som jag jobbar med tidigare så fanns det en, en överenskommelse kring att jobba med digitalisering. Problemet är att det, risken är att det är viktigt att det blir konkreta handlingsplaner där det liksom finns åtgärder och bocka av och att det verkligen blir gjort. Det är tyvärr ganska vanligt att, att man tar fram den här typen Om tittar man på om man ska ta klimatområdet, fossilfritt Sverige och alla handlingsplaner mot fossilfrihet så är det ganska mycket av de punkter som de olika branscherna har tagit fram som inte är avbockade utan man tar, det ser jättebra ut att man har gjort det här. Så att, alltså tanken är god men det är viktigt att det verkligen blir konkret och att det inte blir bara att ja, men nu har vi gjort den här handlingsplanen, det är jättebra och så ses vi om ett år igen. Men det händer inte så mycket tid, under tiden utan det krävs att det är konkreta alltså punkter i den som var och en ska ta, ta tag i. En slags eh, överenskommelse mm. att det här lovar vi politiker. Mm. Vad säger du Per? Ja, nej, men, överenskommelser är ju från min sätt att se det bättre än tvång naturligtvis, om man kan nå upp någon sådan överenskommelse. Nu har jag sett väldigt många sådana här projekt inom att, att liksom, vi hade det på var 90 talet person pc. höja kompetensen även inom kommunerna som har gått totalt snett på många ställen. Så det gäller naturligtvis att ha koll på vad vad gör man för pengarna som man får från från staten också? Det uppföljning är väldigt viktigt så det, det som jag säger, det är inte bara en gång per år och sen ses man om ett år och ser vad vi kommer vad vi gjort utan verkligen jobba med frågan under tiden. Det är som svarar här ja, Emma. Jo, nej, men jag, jag tyckte det var bra att Maria lyfte fossilfritt Sverige för att jag, jag tänker ändå att det arbetssättet hade kunnat vara väldigt bra för en, en sån här fråga där det är så många olika aktörer som ändå är involverade och som har ett, ett självbestämmande och som ska få ha ett självbestämmande också i de här frågorna. Så där tänker jag att alltså, även om man då landar in, i en handlingsplan och att man sen måste följa upp den på något strukturerat sätt så tror jag ändå att det är en väg för att komma framåt. Så jag tycker det är ett bra förslag. Okej, okay, har vi några fler frågor? Yes, ska du få en mikrofon här? Ja, hej, uh, väldigt bra debatt. Uh, jag heter Pierre och jag jobbar eller, ja, i ett nätverk som heter Civic Tech Sweden. Jag tänkte istället fråga om en aktör vi inte alls pratat om ikväll, men som har en otroligt stor inflytande på Sveriges digitalisering. Det är EU. Alltså, det, vi pratade lite om som jag tyckte är intressant, men kommuner har massa krav de ska ha på digitalisering, inte minst GDPR, inte, alltså, 10G1-laggen uh, och, mm. och det känns som att allt kommer från EU och jag, tyckte, alltså jag kommer från Frankrike och till exempel hade vi GDPR i nationell lagstiftning redan 2015 kanske 80 procent av det och det är inte en konstighet att det kom till EU eftersom Frankrike och Tyskland pushade stenhårt för att det skulle komma och det, det känns som att all digitaliseringslagstiftning kommer lite på Sverige att man inte märker det. Just nu har vi haft i våras hade vi DSA och DMA som kom i uh, EU lagstiftning. Vi pratade aldrig om det i, nation alltså, i nationella tidningar i Sverige. Det kommer också komma på. Du får att... gärna beskriva det väldigt kort. Så det jag tänkte är att alltså, jag vet inte hur ni jobbar med andra alltså, parlament i EU, eller, men varför är det så att Sveriges politiker alltid måste alltså, uh, konvertera, översätta uh, EU-lagstiftning för att komma i kapp och för att alltså, gilla de, de EU-kraven kan man inte istället ta initiativ, kanske samordna mer med uh, andra EU-parlament så att Sverige kan också skriva EU-lagstiftning när det gäller digitalisering och inte bara behöva översätta det två år efter uh, på ett väldigt dåligt sätt ofta, och eller minimisätt för att man har inte sett det komma. Intressant, en mer offensiv politisk hållning. Aha, vad säger vi om detta då, Maria? Ja det behövs absolut för det, jag tycker det finns en risk att tyvärr Frankrike är ett av de länderna som är väldigt protektionistiska och vill mer istället för att fokusera på vilka möjligheter finns och vilka möjligheter riskerar vi att gå miste om om vi blir för protektionistiska i Europa och också om vi blivit liksom för rädd hoax, när det att använda data. Man ska inte vara naiv och man måste vara rädd om människors integritet. Men min bild är att EU eh, drar för mycket åt protektionism och för mycket åt begränsning av användning av Men data. Är då ni som folkvalda på riksdagen ja, Sverige blir mycket mer aktiva? Ja. Vad, vad säger du, Helena? Ja, jag håller fullständigt med att vi måste bli, Sverige måste bli mm. mycket mer proaktiva i EU. Det här är ju eh, lagstiftning som kommer påverka varje enskild imorgon i Sverige och vi är alldeles för lite på i, tidigt i processen. Vi kommer ju in någonstans där det har varit massa diskussioner och det är nästan Liksom, det är nästan satt. Vi måste ju på ett helt annat sätt gå in i tidiga och deklarera vad vi vill göra och påverka och precis som du var inne samverka med andra stora och mindre nationer för att få igenom vårat sätt att se på med personlig integritet men också med innovationer och, och positiv med teknik. En mer utveckling. offensiv svensk politik som faktiskt påverkar EU istället för att invänta vad EU har bestämt. Vill du verkligen höra en vänsterpartist prata om EU? Ja, nu när du är här så. Eh, eh, nej, EU gör ju inte allting bra och eh, Sverige är ju alldeles för eh, lite EU-kritiska och har en vana att liksom det här är någonting vi måste genomföra, annars blir EU jättearga och så gör vi det. Det finns massa olika. Jag är inte helt inläst på GDPR, men däremot EUs vapenlagstiftning kan jag en hel del om. Och så även jag är med där om så. Detta, att här finns det en roll för svensk politik att spela. Mer offensivt påverka EU. Nej, men självklart, vi måste kritisera EU på väldigt, väldigt mycket sätt. För det finns otroligt mycket som de inte gör bra. Gränskontroller, vapenlagstiftning och så vidare. Per, håller du med? Ja, här ska en Sverige vara en, en offensiv digital politik håller med Melinda säger. Vi har ju också en väldigt EU-kritisk hållning och just vapendirektiv är en sån grej där vi har tyckt väldigt lika. Vi, mm. ja, alltså, vi, vi vi jobbar med våra parlamentariker i EU. Det är så vi jobbar. Sen finns det ju möjlighet att jobba från riksdagen också när man gör med subsidiaritetsprövningen och allting och titta. Det, det, det är det vi är väldigt duktiga på i Sverige just subsidiaritetsprövningen. Sen kanske vi inte kommer fram till rätt sak men vi är duktiga på att göra dem i alla fall. Där finns det nog kanske inte så mycket förbättringspotential just på dem. Men det är Ingen betydelse. Så, när vi gör dem, det är bara en marknad. Lysanna, ja. Jag tänker att det, är det resultat som vi ser att vi inte med driver på, det är att vi inte har det nationella ledarskapet i de här frågorna i Sverige. Mm. Eh, deltar man på GovTech Summit så är, är Norge där och Danmark där, men inte, inte Sverige med, med, samma, med samma kraft. Vi är inte med och påverkar och det, det är ju en brist. Men jag skulle också vilja ge EU en kredd faktiskt, som jobbar för den här öppna marknaden, One Digital Single Market, så att våra företag och stark och att EU kan vara en konkurrenskraft i de digitala lösningarna mot Asien och USA. Det kommer aldrig liksom det svenska själv vara, utan här behövs verkligen EU. Mm. Någon som vill komplettera? Jag tänker så här. Det låter ju som om att det är någon annan som bestämmer över vårt huvud. Det stämmer ju inte. Alltså jag menar, statsråden kommer ju till utskotten och får, blir bemyndigade med, i de här komplexa processerna i EU lagstiftningen. Jag har varit med i x antal frågor eh, som EU och det, det, det är viktigt att komma ihåg är att det är inte någon annan som bestämmer över vårt huvud. Men vi är ju ett av 27 EU länder och det är klart att det då gäller att bygga allianser eh, kring de frågor så, som man brinner för och vill sätta på agendan. Mm, Emma. Ja, men jag måste nog ändå säga att jag håller med Ali här, att det, vi, vi har en förankringsprocess som gör att vi har en möjlighet att påverka EU. Eh, samtidigt så vill jag ändå säga att jag tror att det är bra att vi har en samverkan inom EU på det här området. Eh, det har nämnts här tidigare att egentligen så är digitaliseringsfrågor av global karaktär och då behöver vi en samverkan, och inte minst också med, med tanke på hur många stora aktörer som det finns inom det här området också, privata aktörer, där kanske ett litet land som Sverige inte har möjlighet att sätta sig emot och förhandla på samma sätt som EU tillsammans kan göra. Och då kan jag säga att EU nämnden kommer det ännu tidigare de här frågorna där man diskuterar och där sitter alla partier och det finns ju talespersoner för de här olika frågorna. Så jag tycker att vi kan påverka. Sen kanske man koncentrerar sig på olika saker beroende på vad som är viktigt just nu för Sverige. Det kan vara arbetsmarknaden istället för digitalisering. Så att... Men kanske det finns ett utrymme ända att ja. vara mer aktiv. Ytterligare någon fråga? Ja, Du ska du få en mikrofon. Tack så mycket, mitt namn är Jon Simonsson, jag är ordförande i en kommitté som heter Komet, kommittén för teknologisk innovation och etik. Och det här med EU-frågan tycker jag är väldigt intressant och EU jobbar en hel del med en mer dynamisk regelutveckling. Man skriver in att man vill sätta tidsbegränsade regler, att man ska se över regler efter en viss tidsperiod. Och teknikutveckling och digitalisering går ju väldigt fort och lagstiftning då, som ni ytterst ansvarar för går inte riktigt lika fort. Hur ser ni att man ska få de här att takta lite mer? Vilka steg behöver vi ta för att det ska bli liksom mer Samklang mellan, mellan regelverk och lagstiftning och teknikutveckling och innovation helt enkelt. Då. Vad ser ni i er roll för att få det mer dynamiskt? Mer samklang och dynamik. Vad säger Helena? Det är viktigt att den, den tekniken eller de, den, de lagarna som vi skapar, att de är teknikneutrala. Att vi pratar mer om på funktionsnivå. Vad är det för funktioner vi vill ha? Men vi ska inte ner och gräva i vilken, vilken teknik vi vill använda. På det sättet så skapar vi ett utrymme för olika tekniker att kunna utvecklas. Men sen tror jag också att det också är väldigt viktigt att, att vi, vi behöver se över lagarna mycket snabbare. För som jag var inne på förut, vi behöver, för digitalisering behöver vi se över. Vissa lagar är ju inte ändrade på 30-40 år, fanns, alltså, då fanns inte den digitala infrastrukturen. Men här är det viktigt att vi samordnar förstås med våra EU-parlamentariker, vad är det som är på gång och vad är det som händer. Det är därför jag nämnde EU-nämnden där väldigt tidigt skede kommer ministrarna att berätta för oss vad är det som bank? på gång, där vi kan i så fall den processen föra vidare till våra olika utskott beroende på vem, vart frågan ska hanteras och hur det ska se ut. Men det finns ju också en viktig aspekt i allt det här och det är också hur eniga är vi i alla de här olika processerna i partierna? För det kan ju spreta, där vi vet att vi har, inte, vi har majoritet i i parlamentet, men vi har inte majoritet i EU-nämnden. Det är också en fråga som har hela tiden liksom stört också processerna. Hur ska Sverige ställa sig i olika frågor? Så jag tror att vi i tidig skede rent av politiker, måste vara med Kanske ta hjälp av Komet, där jag bland annat att lyssna på er podd några gånger. Nu. Några av er har varit inne på regulatoriska testbäddar, och som jag tolkade ett sätt att liksom tänja och testa lagstiftningen och på något slags kontrollerat sätt. Att nu testar vi de här innovationerna. Är, är det en, en, möjligen en ett typ av svar till den här frågan? En gång i tiden kunde staten säga, ja, men våga testa det här. Våga göra det här, vi står för, vi, du kan få undantag, vi skriver på, det har vi inte gjort på senaste... Men det kan du, du driva Dennis. Ja absolut, ja. det är ju någonting som jag tycker att vi ska driva, det är därför jag nämner att vi har inte mod ibland. Maria? Ja, vi har haft med det som ett förslag att mm. man ska införa den möjligheten för att det, jag tror att det är det här nödvändigt att man kan för att testa. Okej okay, nu nu då, då får man ju väldigt tydligt fram också vad vilka förändringar man behöver göra i lagstiftningen. Så det ligger det mycket i det som Helena säger att så min, att man har mindre, inte så mycket detaljer och inte fokus på vissa typer av tekniker utan att man måste ha en lagstiftning som som har lite liksom, som är lite mer flexibel. All right. har vi ytterligare någon fråga? Nej. Då skulle jag vilja tacka er för de frågor ni har ställt, att ni var här och lyssnat och stort tack för att ni var här. Det var inte första. Det var inte. Det var första gången, men det var inte den sista. Det återstår att se. Eh, men jag tror att tror publiken är ense sommar, att de här frågorna behöver ett politiskt engagemang. Så tack för ert engagemang ikväll. Och den här, eh, den här samtalet kommer också att återutsändas av SVT Forum och det kanske är det som du tittar på just nu. Vad vet jag? Tack för ikväll!